Alltså, jag är så jävla trött på den här låten nu. Vadå? Det är väl inget fel på den? Jo, så Den har verkligen gjort sitt. Den är inte bra. Men... Jag har ju lagt jättemycket tid och kärlek på den här låten. Jag får väl sätta mig ner och göra en ny i så fall. Nej, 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 nej. nej. Alltså, vi måste... Känner vi verkligen ingen annan som kan göra det här bättre? Det måste finnas någon. Mm, Manuel? Ja. Ring honom. Mm, jag ringer honom direkt. Pants of Gamings huvudkontor, det är Manuel. Tjena Manuel! Det är Gaming som fan. Ja, tjena grabbar! Du, vi är desperat behov av en ny lot, Kan du hjälpa oss? Inga problem, det fixar jag! Hallå, hallå och hjärtligt välkomna till Gamingsoffan, en podcast om spel i allmänhet och soffspel i synnerhet. Denna vecka snackar vi om Super Mario Maker 2, Wolfenstein Young Blood, Control, no Man's Sky och The Legend of Heroes, Trails in the Sky. Och veckans soffspel är f 0 GX till Nintendo Gamecube. Trevlig lyssning! Gott folk, var vi äntligen tillbaka. Gamingsoffan säsong 3. Sommaren är över och hösten är väl nästan här i alla fall. Man säga. Mm. Och vi har haft ett ganska långt uppehåll. Mm. Jag heter som vanligt Niklas. Och ni som sitter bredvid mig heter Heden Yo. och det. Hallå. Tja. Tja. Och jag är tillbaka i den här stolen igen. Mm. Efter ett litet switch där med sur. Som ni spelade in ett litet WoW-specialavsnitt här för några veckor sedan. Mm. Mm. Det gick bra. Vi, succé. Ah. <laughs> det vet jag inte men. Vi, vi har, det var helt okej. Okay. <laughs> det är väl lika bra att säga det nu direkt att vi har en mick, min mick, den lever sitt eget liv just nu. Och kommer behöva bytas ut så vi hoppas att den sköter sig så det inte blir som i Vov specialen. Oh. Ja, det var ett litet ljuddebackel där. Det är klart att det ska skita sig när jag är borta. <laughs> att ni inte kan sköta <laughs> er. Det är precis det jag visste att du skulle säga när du var borta. <laughs> Då var det var liksom bara därför. Ja, det var ju så att be om ursäkt för att det blev som det blev. Ni som har hört har ju hört och ni som ska höra så kan ni veta det att det blir bra efter en stund i det avsnittet mm. också. Mm. Det, det är någon skit med i mick helt enkelt som vi inte kan lösa. Utan mm. den får bytas. Inte ens internet vet vad det är fel på den. Så jag hoppas att det låter okej okay, du, annars blir jag jätteledsen. <laughs> ja, det får vi hoppas på. Men vad tal om att uh, låta bra. Mm. På den här intro. Ja. Fan vad nice det Ja, riktigt kul. Det känns roligt att kunna starta en ny säsong med, med ett helt nytt intro. Och förbättra podden lite. Mm. Vi förbättrade med en bra bild för ett så. tag sedan. Och nu har vi även kommit ifrån den där startlåten som vi gjorde i början av när vi ville få igång den här podden. Mm. Mm. Så det känns jättekul. Mm. Och få tacka Manuel, AKA, Pants of Gaming väldigt, väldigt mycket för detta. Mm. För det Och... blev, vad vi tycker i alla fall, svinbra. No. Det grym verkligen. Mm, jag vill gå in jag. och kolla in hans YouTube-kanal och följa honom på YouTube och prenumerera och allt. Vad man ja, verkligen. Men ja, det är som sagt säsong tre. Nu har vi gjort detta ett tag och hur, hur har redan sommar varit? Vi tog ju detta lite i sommaravsnittet så vi behöver inte ta hela sommaren. Men, sen sommar då? Alltså, jag har väl, varit väldigt nöjd med hela min semester och mm. hela fram tills nu. Och nu blir det ju sommar igen här. En vecka så att eh, Det är ju riktigt skönt att få en eh, Få en extra sommarvecka när man trodde att Hösten hade tagit över men Ja det eh, kändes ju verkligen så där ett tag Ja Riktigt jävla det var, det var lite för snabb där, tycker jag va? Med att och, och välkomna in hösten Ja fast jag, jag gör ju gärna det, jag tycker om hösten ja, ja. Så jag har inget emot det, men visst det är skönt med värme också Ja, det, jag älskar eh, sommaren jag, mm. Jag kan inte förstå hur man kan tycka om något annat än 25 grader och strålande sol. Nej, jag håller med. Alltså seriöst, ska jag vara riktigt negativ och riktigt så som jag faktiskt tycker så det är bara sommar jag tycker om. Ja. Jag tycker inte om någon annan årstid. De suger mer eller mindre. Och våren kan ju vara trevlig när det börjar bli ja, men, sommar igen. Okej, okay, om man säger det så här fantasy. Så uh -huh. som folk säger. Språk som säger att jag älskar hösten. Så lägger, målar de upp en bild och bara ja, fast hur ofta är det så då? Jag tänker typ de här första varma dagarna i slutet på mars När det blir liksom man kan sitta ute i t-shirt upp mot en husvägg och dricka kaffe mm. på lördag förmiddag. Fantasy, precis det jag har pratat om <laughs> ja, det, det, det är väldigt härligt men eh, eh, Sen så resten av året det är, jag förstår tjusningen med hösten med att man kryper in och tänder ljus och bara dricker te och myser i, under hösten. Men det är kul typ två gånger, sen vill man ha sommar igen. <laughs> alltså det borde gått från maj till september runt, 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 runt. Det här har varit det bästa. Jag vill inte ha något annat. Jag föddes i fel land, helt klart. Eller föddes långt ner söderut. Men nu, nu har vi i alla fall fått två bra somrar två år i rad och det känns ju skönt. Mm. För det är inte kul att gå in i hösten när hela sommaren har regnat bort. Eller att det har varit liksom som andra år, det har varit 15 grader och snålblåst hela sommaren. Det, ja, det var så typ rimligt. så min semester kändes som det också. Det. Det, det, det. Kändes, det kändes ändå som att det var okej okay att gå tillbaka till jobbet nu för jag kände mig ändå ganska nöjd med semestern. För jag har hunnit med liksom både vad helt ledig och inte göra någonting, jag har grejat hemma, jag har varit iväg på utlands eller ja, utlands. vi var i Danmark men <går> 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 varit i Jag har varit iväg <går> i alla fall på resande fot en stund och liksom fått gjort allting Så det kändes väldigt skönt Ja, jag håller med, jag hade gått väl nog av semester tyckte jag när jag, jag... Det var inte, jag ska inte säga att jag längtade tillbaka men det var absolut inga problem att gå tillbaka till jobbet Nej, nej så kände jag faktiskt också, jag kände mig ganska klar med semestern så mm, Samma här Så Nej, det känns, det, på ett sätt är det skönt att komma tillbaka till rutinerna igen, jag mm. gillar ju det mm. Det gör jag med mm. Och det är ju väldigt kul att vara tillbaka på podden ja. För vi har ju sagt haft en ganska lång, lång semester från den nu Ja, mm. det mm. blev ju så i och med att alla våra semestrar låg om lott i år Ja, precis så alla ville vara lite lediga och så uh... Det har aldrig hänt förut. Nej. Vi är alltid typ haft samma semesterveckor. Ja. Och åtminstone typ tre veckor samma. Men ja. Vi hade ju typ nästan inte en enda vecka tillsammans. Nej. Så, va? En va? Ja. Vecka 29 tror jag vi hade ja. alla. Nej, Där, då, var var inte, du. nej då hade vi ju nog kanske ingen alls. Nej, mm. nej. nej, det följs inte så bra på det viset. Men som sagt, vi har fått en lång ledighet och nu är vi taggade på att starta igång igen. Ja. Yes. Och vi har ju Spelat antar jag ganska mycket. Eller jag har det och jag vet att mm. tina har gjort det. Och, och så, så att, men vi kommer ju kanske inte hinna och orka gå igenom alla spel utan vi får ju plocka dem vi vill prata om. Sen får ju vissa hamna, ja, de blir inte pratade om i podden helt enkelt. Nej, precis. Men ja. då har de väl inte, alltså, inte tyckt att de har varit värda att prata om heller. Nej. Jag har spelat en del gamla grejer. Alltså, ja, jag har jag fallit tillbaka in i gamla Spår, ja, så. samma. Jag har spelat massa Rocket League till exempel och sådär det är inte så kul att sitta Nej. och snacka om utan man får ju ta det, det är nya vi har gjort helt enkelt. Mm. Fotbollmanager på Switch har gått varmt i sommar. Det har varit perfekt att ja. eh, ligga i sängen på kvällen spel. Och eh, Switchet eh, har jag lite tappat nu det senaste. Jag har spelat väldigt mycket PC så Switchet har kommit lite åt sidan så det var skönt att hitta lite tillbaka till det men jag har inget nytt att spela på switchet, det får ju bli gamla spel. Ja. Men på tal om switchet och nya spel, eller hyfsat nya i alla fall, så om vi ska hoppa till vad vi har spelat så kan jag börja. Det är ju inte så nytt längre kanske, men det kom i somras och jag hann, det var precis att jag inte hann prata om detta innan vi gick på semester. Och det är ju Super Mario Maker 2. Ja, just ja, det. Just det. Det har jag ägnat ganska mycket tid åt denna sommaren. För att det har ju passat sig som du säger bra ja. med Switch. Precis. Eh, jag spelade inte ettan någonting mer än lite grann här hos dig för du hade ju det. Mm. Eh, men jag har alltid gillat konceptet och jag har alltid... Jag hade ju inget Wii U, så att det är väl den, där, den förklaringen som finns att jag det inte spelade. Det är ganska många som börjar med ah, tvåans grejs. Ja, det känns så. Men annars är det ju ett, verkligen ett, ett spel som är gjort som borde passa mig väldigt bra. Så jag har längtat väldigt länge efter det här spelet och haft höga förväntningar på det. Och det har verkligen levererat enligt mig. Det är ju, det är ju liksom mer av ettan egentligen. Det är i grunderna är ju precis detsamma som ettan var. Mm. Det, den stora förändringen de har gjort är väl att de har lagt till en hel Mario-värld. De har lagt till Mario 3D World. Så det finns ju Super Mario 1, Super Mario Bros 3, Super Mario World och Super Mario 3D World nu då. Mm. Uh, och det är, ju inte, det är ju inte det att du kan bygga banor i 3D utan det gör att det är saker från det spelet du kan använda i dina banbygganden. Ja, det gäller ju det att du kan bygga i 3D. Då hade jag varit intresserad av att ja, köpa också. Ja, det hade det. varit lite mm. väl komplicerat mm. kanske. Mm. Uh, men det är ju ja, det är en egen grafikstil då, plus att du har, de har tagit saker från det spelet och lagt in. Så du har ju mer att bygga med helt enkelt. Och lite snyggare banor då, eller snyggare mm. grafik. Sen finns det ju även ett Story Mode de har lagt in. Som, som jag startade med och som var ganska långt. Det tog en, några timmar att ta sig igenom det. Och det tycker jag var ett fantastiskt sätt att introducera i hur, vad man kan göra och ge en inspiration för att sen bygga banor. För det är liksom ett storymode där det går ut på att man ska bygga upp Peach slott. Och för att göra det behöver du pengar och för att få pengar så måste du samla pengar och klara banor eh, som Toad ger dig uppdrag att klara. Och de här banorna är ju liksom sådana som Nintendo själva har gjort i Super Mario Maker så det är inga Det är ganska få liksom vanliga Mario-banor utan mm. det är verkligen de här Crazy grejerna du kan göra med detta spelet. Mm. Och ja, de det verkligen... saknades i ettan faktiskt. Ja, det är en jättebra det idé. Det alltså fanns ingenting. du var liksom bara Här kan du bygga, här kan du spela banor. Ja. För att det är, Dels är banorna i sig jätteroliga. Och det finns det är väldigt mycket så här pusselbanor och du ska, det är inte bara att gå från start till mål utan du ska Lösa olika klurigheter och du ska samla på Fiender eller mynt eller på, på olika sätt. Så de har verkligen De har verkligen gjort banorna riktigt bra. Det finns svin många banor. Och de ger dig verkligen den här inspirationen du behöver för att sen kunna bygga egna banor. För det är väl det som är det svåra med det här spelet enligt mig. Jag har inte byggt speciellt mycket. Jag har, mest, jag har kört igenom hela storyn och sen har jag spelat ganska mycket på spelat andras banor. Jag har, inte, jag har inte byggt så mycket själv. Och det är väl det som är för mig svårigheten i det här spelet. Att hitta den fantasin och hitta den kunskapen eller man säger, och, och komma på vad man ska göra. Jag, tro, jag tror jag hade kunnat sätta mig och bara liksom bli så sjukt beroende av att bygga. Mm. För det, det är nog det som hade, Det som lockar mig mest med det här spelet. Mm. Att bara sätta sig och så här, helt bara meningslöst bygga saker. Bara för att det är roligt. och Fast sen när man liksom är färdig så inser man så här. Ja, Det här kanske inte blir så bra och Nej. så gör man om från början. Precis alltså. så var ettan för mig. Jag spelade ja. 99% var av inne och byggde banor. Ja. och det, Oftast blir det så här att man tänkte lägga ner en fin, fin, men så har de ju lite så här. Det, det har du kanske märkt att de har ju en låt i bakgrunden hela tiden. Mm. Och så gör den ju så här ljud när man lägger ner grejer. Ja. Och så var det ju den här marlottan då. Så tänkte du att du skulle lägga ner en finne. Men så var det här, du Du-du-du, mm. Då la man ner tre finer bara för bup, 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 så. Och bara helvete så fick man ta bort dem och så... Ja, det, så börjar man vela. Man bygger liksom en, en stor fet bouser med vingar. Och mm. med någon som rider uppe på han. Skjuter ja. eld och liksom bara, Det blir mycket så. Yeah, det blir liksom bygga, jag tror jag byggde en bana som jag la upp på. Och... Ja. Nej, man, man måste verkligen sätta sig ner och tänka och, och det... Det är svårt att göra det seriöst. Mm. Mm. Både utförande och liksom i tanken att komma på en rolig idé som går att utföra seriöst och det blir bra. Det blir mycket väl. Finns det några begränsningar i banbyggandet? Liksom att, ja, typ, du kan lägga in tusen items i... Ja, det kan, inte vara, kan inte vara hur stort som helst. Nej. nej. Utan det, det finns begränsningar. Men, men, eller du kanske inte har känt på det så mycket så att det, du vet inte om det känns rimligt. Jo, jag tycker det är rimligt. Mm. Alltså du kan ändå göra du kan ändå stoppa in mycket grejer. Undrar mm. om de har liksom. buffat det lite grann två tvåan, för jag tycker ettan var lite snålt ibland. Men det var ju för att man ville bygga såna här sjuka jävla mm. banor mm. Med typ gumbar med som kommer. Mm. Ja, men jag tycker att den, de har, i så fall har de buffat den för att det, det, det man har spelat, och andra har gjort, de har gjort sådana här sjuka grejer med. Mm. Det finns ju någon som är ganska känd och de har gjort någon. Um, de, de har gjort bana 1 till i Super med en massa sådana här snurrande elde Ja just det. Som Den snurrar jag på... lite celestaktigt, ja. du ska ta dig igenom sån superperfektionsplattformning. Och det är ju såna överallt verkligen så att det är... du kan lägga in väldigt mycket saker. Mm. Men banorna är ju så långa som, ja de kan inte bli hur stora som helst. Men det är just min egen fantasi och min egen liksom, mina egna begränsningar som gör att det blir, jag har inte riktigt fastnat för barnbänken. Men däremot finns det ju, om man gillar att spela Super Mario 2D, så finns det ju hur många banor som helst jag, Som man aldrig det, har kört förut. Är det, ensamma, det är fortfarande lite grann samma problem som ettan hade, att när man gick in och kollade på banor, så var typ 90% sådana här jävla banor som spelar sig själva. Ja, det men det, är, det som är bra här är när du söker på en bana du vill spela, så, kan du, så finns det olika filter att välja. Du kan välja autoscroll, då får du bara sådana. Och du kan välja olika kategorier av banor. Ja, bra. Så då får du bara upp det du Du kan välja vattenbanor. Då får du bara upp vattenbanor eller ja, vad du nu gillar. Då. Mm. Så du kan verkligen, det är ganska bra sökfunktioner på vad du, mm. vad du vill hitta för typ av banor. Ja, det är ju bra. Ja, för mm. det var liksom typ alla toppbanor. Mm. detta var ju liksom sådana här. Ja, det är som, väldigt populärt som, som, ja. att göra sådana. För det är det fortfarande. Men... Och de kan ju vara jävligt coola men det är inte så jo. kul i längden. Nej det var ju det jag tyckte de var som Jag spelade typ 20 stycken bara och sen mm. så bara nu börjar det bli ganska tråkigt. Sen vill jag aldrig liksom spela någon sån igen men Nej. det fanns ju till oändligheten. Ja. Nej alltså det, det, det finns oändliga möjligheter i det här spelet. Eller inte oändliga men de är ganska stora i alla fall. Inom Marius ramar om man mm. säger så. Man kan ju inte jämföra det här med, med Dreams till exempel som som vi spelade lite i våras här så här. Det är ju, inte ju något helt annat. Inte ens med lite Planet skulle jag vilja säga som också 2D. Det, där har du ju andra mekaniker du kan ta till mm. med, med motorer och allt vad det finns. Liksom, här är det ju Marius uh, värld du har att bygga med. Mm. Och den är ju begränsad på det sättet. Men å andra sidan det hade bara varit konstigt om de hade lagt in massa konstiga som inte finns. Mm. Utan det får ju ändå det får, De här begränsningarna bör ju ändå finnas. Men, men jag tycker verkligen att det är ett fantastiskt spel som håller extremt många timmar för att du det kommer nya banor hela tiden. Mm. Så gillar du att spela banor så kan du bara spela och spela. Och du kan i stort sett aldrig tröttna. Och du kan bli hur bra som helst på att bygga de här banorna. För att det är ändå så pass stor frihet att du kan göra rätt så coola grejer. Så att jag gillar det väldigt, väldigt mycket. Mm. Ehm, ja. Det, det, jo, det skulle jag säga. Det som är väldigt tråkigt. Det här passar ju sig. Det, ettan var ju på Wii U mm. Och det passade ju väldigt bra på WiiU för att hade din platta och spela på och göra banorna på. Men nu på switchen, i bärbart läge funkar det ju bra om du har en stylus att hålla på med. Men ska du spela på tvn så är det ju inte alls bra när du måste ha kontrollen att spela med. Mm -hmm. Och lägga ut alla det. grejer med den. Men vadå, kan man inte spela med switchen som en platta? Jo, du kan ju hålla den i handen. Ja. Men du kan inte få upp det på tvn. Då måste du docka den. Ja, just det. Det måste man ju göra. Ja. ja. Jag inte det på. Så du kan ju spela det bärbart på switchen i handen då funkar det ju som mm. på Wii U fast du bara har din lilla switchskärm då. Mm. Men du måste ju ha en stylus nästan för att hålla på med fingrarna det blir ju jävligt bökigt. Mm. Men dockar du ändå och för upp det på tvn så måste du spela med din kontroll. Just det. Och det är inte kul att bygga med kontroll. Ah, vad sikt jag Ja. Så det är ju det absolut största minuset med det här spelet. Det var ju verkligen gjort för Wion. <laughs> ja på det sättet. är Det, sättet, det är det ju... enda som har gjort för ja, Wii U Ja verkligen. På det sättet passar det ju väldigt mycket bättre där. Så det är lite synd. Men det är ju å andra sidan, det finns ju inget sätt att lösa det Vad De har väl gjort de har väl ändå gjort kontrollen så använder väl som liksom det går, men mm. det är ju ändå inte alls att jämföra med när du bara pilla med en liten penna. Nej. Eh, som sagt, vill du spela det bärbart och spela mest bärbart så funkar det ju bra, men inte annars. Ja, för Det var ju Tyvärr. supersmidigt verkligen, när man liksom när man skulle testa en bit på banan så tog man bara och drog Mario liksom, här ska du vara. Bara ja. tryck på start, bara kör igång. Ja. Och sen bara, nej, det var dåligt. Bara stoppar, bara drar tillbaka Mario. Ja. Så, ja. Och det funkar ju fortfarande då som sagt i bärbart men mm. inte på TV. Nej. Ja, så hade att, jag... där har vi en, en sak som drar ner det ganska rejält tyvärr. I byggande läget då, om man nu gillar det läget. Vilket jag antar att många gör. Mm. Yes. jag ska inte dra ut mig på det för det är ett spel som nog de flesta redan har spelat här som lyssnar så att vi kan släppa det där och hoppa vidare till Heden kanske. Yes, jag har spenderat typ hela min semester på RPG-serier som jag har haft koll på i nästan tio år. Oj. Så nu var det äntligen dags och det heter The Legend of Heroes, Trails in the Sky. Och anledningen till att jag inte spelade den när det var nytt var för att det var på PSP. Och jag, alltså jag har haft ett PS-spel länge. Jag köpte det, inte tidigt, men liksom när det fortfarande var liksom... Ja, när det fortfarande var så stort som det kunde bli eller så, fort, så stort som det blev. Ja. Det blev ju inte jättestort här utanför Japan. Men... Som tur var så hörde jag rykten om det liksom redan innan när det var på väg hit för... The Legend of heroes serien är ju jättekänd för att ha jättemycket text. Mm -hmm. Alltså enormt mycket. Och jag la ihop ett plus ett ganska fort att... Det släpps på PSP. PSP är en döende serie. Det här är en liten studio. Exceed är det som har hand om liksom localisationen. Så det kommer inte att sälja väl. Och jag har hört att det är en trilogi spel. Mm. Så jag vill gärna se så att de verkligen släpper nästa spel i serien först. Mm. Så de stackarna då som köpte det här, ettan då, eh, fick ju vänta ganska länge på tvåan. För liksom när tvåan var liksom, när det var på väg ut så då var ju PSP redan död. Ja. Och det var då som Steam började liksom... När JRPGs började komma igång på Steam. Mm. Så PCG mer rädda ju liksom den här serien och många andra serier. Eh, inte bara den här då. Men hela den localization-storyn är ganska intressant faktiskt. För det tog dem ju liksom hur lång tid som helst att localiza det här. Mm. Eftersom det var så mycket text. Och problemet då de hade för eftersom det sålde så dåligt så då, då tycker man att ah, men då är det är lika bra att dra pluggen. Liksom då. Skiter i ja. att släppa resten av serien. Ja. Det är bara att det här spelet har en uppföljare. Som heter eh, Trails in the Sky Second Chapter. Och det är, liksom, det är inte bara en uppföljare. Det är liksom direkt på där du slutar ettan. Aha. Ettan slutar alltså på en sån jävla cliffhanger. Och sen när du startar igång, för jag, så fort jag var färdig med ettan då, så kör jag igång på tvåan. Och det är liksom som att du hoppar vidare till nästa cut-seen. Ja, det är verkligen så man ska spela det då. Ja, verkligen. Mm. Det var ju liksom... De hade lika gärna kunnat ta bort den efter texten slå ihop till spelen till ett. <här> Fan, coolt egentligen. Det har jag de nog aldrig varit med om riktigt. Nej, faktiskt. Så extremt i alla fall. Nej. Och på tal om extremt då så, när de här localizationerna... De hade ju ett litet problem då bara. Det var ju så så mycket text. Det hade tagit så pass lång tid. Och så behövde de ju lite hjälp då för andra spelet är ännu längre i text. Ja. Så de stod ju där bara, hur gör vi? Liksom, mm. Folk är ju typ rasande bara för att de har fått liksom, sluta på den här jävla... Jag, jag kan inte tänka mig något värre. Jag hade blivit, jag hade blivit helt förstörd De jag var tvungen att liksom sluta spela ettan där och sen inte få fortsätta. Och då tog de och anlitade två personer. De gjorde något, Recruiterade tror jag, när det talas om det spelet. Man, spelade, mm. man hade något typ sånt här med shop, det blev ett jättepopulärt indiespel. Där för ett de anlitade de personerna som gjorde det för att översätta det här. Det slutade med att det tog, pass, tog så pass lång tid, det tog så pass hårt på dem att göra det här. Så att en av dem hade en kniv mot hjärtat och var redo liksom att trycka och den andra lyckades stoppa honom innan han gjorde det. De, han var liksom, han var villig att ta sitt liv för att komma ur det här. Det var liksom så tufft det var. Och då, Inga vidare kollektivavtal, nej, var det här låter det Alltså det, till slut så fick de ju liksom bara, vi kan inte göra det här. De fick ge upp. Och så fick Exit fortsätta då. Och typ fyra eller fem år senare så släppte de det. Så sen 14 eller 2015 tror jag det släpptes. På Steam då? På Steam. Det var men, Steam som räddade hela den här serien kan jag säga. Men varför kunde de inte släppa det till vita då? Ja, för vita är ju inte jättestort heller. Nej, <laughs> Sen nej. så ska ju någon, någon måste ju porta den här, någon måste göra porten. Ja. Och PSP-versionen släpptes ju också då kan jag ju säga. Ja, jag tänker det kändes mer som ett logiskt steg om psp dör ut att släppa hade till vita. Vit, hade vita gått bättre så hade de mm. någon gjort det men. Ja. Men som tur var då så har ju den här serien gått riktigt bra och nu så släpper de ju liksom spelar den här serien fortfarande. Ah, så okay. PC-gaming, tack liksom för att ni räddade den här serien. Men vad, vad sa du? Det var en trilogi? Har du spelat alla tre spelen? Nej, jag håller på. Jag är nästan färdig med det andra. Ah, okay. Men bara för att liksom fatta hur mycket text är det är i de här spelen. Ah. Så det andra spelet har 716 000 ord i sig. Oj. Och då tänker ni så här bara. Ah, 716 000 ord, det säger mig ingenting. Men om jag säger det så här då istället. Om du tar Sagan om ringen, hela den trilogin, ah. plus The Hobbit. Ah. Plus Silmarillion. Ah. De fem böckerna. Ah. Så får du 680 000 ord. Okej. Okay. Då säger det mig ganska mycket. Ja. Ah. Så det är liksom som fem... De fem böckerna plus ytterligare 30 000 ord till. <laughs> så har du bara andra spelet i serien. Ja, oh, fy fan. Och slår du ihop det med det första så har du liksom tio Harry Potter-böcker i text. Ja, ah. det är sjukt. Så det är alltså det... Är... Så du har läst hela Semestern om andra ord? Ja, <laughs> typ. alltså det, det är ju liksom... Om vi tar det från början nu vad spelet är då. Det är ju ett RPG, ett TurnBased. Grafiken ser lite grann ut som Harvest Moon. Mm. Faktiskt. Lite så här 64 pc Harvest Moon. Så här supermysig. Och nu har vi spelat PS-versionen skulle vi säga står det ska man definitivt köra. Man ska definitivt köra pc versionen för det är så skarpt. Alltså grafiken ser supermysig och skarp ut. Karaktärerna ser ju liksom lite så här. De är ju chibiaktiga. Så det märks ju att det är liksom. Det är ett det är spel från typ. Jag tror från början är det 2004 RPG. Mm. Men vad finns det? det eller menar du ettan? Ja, ettan och de, de är ju liksom samma spel. Kan ja, man säga men jag så tänker, så finns, eh, finns de till något annat än PC? Eh, för du sa att man ska ett, spela pc Ettan versionen. och tvåan finns till PSP också. Ja, tvåan finns också till PSP. PSP ja, ja, digitalt bara då. Ja. Men anledningen till att man, varför man ska spela det här på PC är för att de har lagt till ett turbo-mode. Och här jävlar vad gött det är med turbo-mode. Alltså, det är liksom att då håller du inne R2 då. Mm. Så speedar spelet upp sig i så fort som du har satt det på. Jag har satt det på gånger fyra. Ja. Så jag använder ju det hela tiden. Är det en den liksom När du ser ett, ett, ett skepp komma ner och ska landa. Mm. Håller inne bara. Den bara speedar upp katten en gånger fyra. Oh, nice. I fighterna liksom när de ska göra attacker, håller gånger fyra. Mm. Och det roliga är att man ser verkligen hur mycket tid man sparar för. in klockan går ju också fortare då. Ibland. Ja, såklart, ja. Mm. Så min ingame-klocka står just nu på 51 timmar. Ja. Och min Steam-klocka är på 43. Ja. Så jag har sparat åtta timmar typ då. Jävlar. Det är sjukt. Får bara speeda upp när skepp landar. Ja. Nej, men jag använder alltså, jag, jag alltså, det så jävla alltså, ofta. När, när jag spelade ett annat spel efteråt och kollade på en katt, sen tryckte jag R2 ja. och bara, är äh, just det. Alltså, alla spel skulle haft turbomod. Ja, alla spel skulle ha Men i det här så gör det verkligen, för strina är liksom, jag, jag testar ibland Och kör en strid utan. Ja. Och det är liksom, nu, nu gör ju det värre bara för att jag har sett det gå så fort redan, men det känns ju verkligen som att det går i slow slowmotion. Ja. Ja, för man vill ju inte hoppa över alla cutscenes Nej. Men i turbo mode det är det ju perfekt då. För då kan du få med dig all informationen ändå. Fast mm. det inte blir så långdraget. Men du stoppar den automatiskt när någon börjar prata eller så. Om du spolar en cutscene Ja, man måste trycka vidare texten själv. Ja, det är bra i alla fall. Så du inte mm. råkar hoppa över massa text. Nej, som ja, det har väl hänt en gång på de här 80 timmarna jag har spelat de här ja. spelen. Samma aktör, ja, det... Att, att det var en automatisk textbox en gång. Men ja. det var liksom en gång då. Ja, okay. Men anledningen då. Unika unik grej med de här spelen, och varför, varför jag verkligen älskat dem, är just den här texten. Varför det är så mycket text också. Det är för att alla NPCs i det här spelet, det är liksom när du tänker en NPC i ett annat spel, så går du fram till honom och säger hon, I love shorts, very comfy and easy to wear, liksom. Typ något sånt. Mm. okej. Okay, kul att träffa dig också, men alla, alla NPCs har verkligen en egen story. Mm. Och när du pratar med dem så säger inte de bara en sak. Nej. De säger inte bara, Uh, to meet ja, you. typ. Precis. Utan Estelle och Joshua då, som är huvudkaraktärerna i det här spelet. De pratar oftast tillbaka. De mm -hmm. har liksom en kort konversation som är naturlig. Uh. Och som sagt, det händer saker och ting i de här städerna som du besöker på. Du liksom... Om vi, om vi, nu vill jag inte spoila alla sådana här stories, men om vi tar en historia som jag faktiskt har faktiskt varit väldigt investerad i och haft koll på. Det var att när man kom till den andra staden i spelet, där det är stort köpcentrum. Och där är det typ... Det är ju liksom inga separata affärer de har där, utan de har ju liksom bås typ. Och då var det två systrar där. Den ena hette Lilly som hade hand om ett bås. Mm. Och sen senare i spelet så var hon borta. Jag bara, okej. Okay. fan har hon tagit vägen då? Och så, så pratade jag med den andra systern och jag bara, hon har rest liksom. Hon vill liksom öppna sin egen affär någonstans. Jag bara, okej. Okay. Och så mötte jag henne när jag kom tillbaka till startstaden. Och där hade hon skaffat sig ett, ett jobb hos eh, den staden, eller liksom den shoppen som ligger i den första staden. Mm. Och då fattar man ju liksom då för den mamman som äger, det är en son, en mamma som äger den affären och mamman försöker få ihop han. Mm -hmm. Eller de här två. Mm -hmm. Och då var det, när jag kom dit då så, så var det, vet inte, alla NPCs här pratade om att det är ett bröllop på gång. Mm. Jag bara okej. Okay. Så gick jag in i kyrkan och bara, ja det är ju snart bröllop liksom. Så här, man såg att det var på, liksom på G. Så bara, hade inte haft så här jättekoll vilka det var som skulle lyfta sig men liksom jag visste ju att det var några av dem, så jag har sett dem ändå i staden. Ja. Och sen då lite senare så mötte jag Lilly. Efter att ha gjort några sidequies så mötte jag henne. Hon var ute och gick. Och skulle leverera några varor. Och så gick jag in och kollade kyrkan ändå. Jo, då var det ju bröllopet. Då blev det en katt då, de gifte sig. Mm -hmm. Och när de kastade den här blombuketten då. Vem tror ni fångade den blombuketten då? Du? <laughs> Nej. <laughs> Lilly fångade den. Ja. Så nu vill, jag, nu vill jag ju se vad som hände med deras, med deras förhållande nu liksom. Ja. Alltså, jag tycker det är så sjukt fascinerande. Så när, bara, varje gång man kommer tillbaka till en bara. Ja, just det. Det är den här jävla... Det, du är en där en gammal gubbe och en gammal tant som verkligen inte kommer överens med varandra för han hatar henne. Och vill bara fiska. Hon blir så jävla förbannad på hans Så varje gång jag går dit så ser... Så han liksom inte där. Eller så är han där och så var han själv som fan för att han har varit ute och fiska till natten. Mm. Alltså jag har aldrig varit med om en sån spelare. Det är så mycket kärlek och så mycket detaljer på allting. Jag förstår varför det är så mycket text. Ja, ja. Och storyn är liksom, storyn är fantastiskt rätt, rätt igenom. men Det är ju det som verkligen håller den kvar. Men texten, alltså mängden text kan du lite välja själv hur mycket Precis. folk du vill gå och prata med. För mm. kör du bara storyn och inte går och pratar med random folk så antar jag att mycket av den här texten inte, att försvinner liksom. Mm. Alltså själva texten i storyn tycker inte jag är mer än något annat. Nej, det. Det, är det är mer du att du välj... kan välja att gå och prata med väldigt ja. mycket folk. Ja. Och det är ju det de sa också att när de localizade, så sa de ju att Scenariot, liksom själva huvudscenariot, står för 50% av texten. NPC-dialogerna står för den andra 50% Ja just det. Mm. Så det är liksom lika mycket text från bara liksom NPC's. Mm. Som men det är bra det också, då kan man välja Om man nu tycker att det låter övermäktigt med, ja. med tio Harry Potter-böcker så <laughs> ja, kan man ju dra ner det till fem då. Mm. Om man ändå vill bara klara spelet. Mm. Nej, jag, tycker, jag önskar verkligen att jag hade fattat det direkt. Jag har ju hört att det skulle vara bra NPC-dialoger men hade jag fått börja om nu så hade jag ju verkligen gått och pratat med alla det. För det är ju inte hur många NPC som helst. Det är ju liksom Nej. inte det att det tar evigheter. Men bara liksom gå och kolla till alla NPCs varje mm. gång man kommer in i en stad. Mm. Så att jag hade känt dem lite bättre. För nu är det ju många jag inte känner igen. Ja. För alla NPC som har en story heter ju någonting. Mm. Mm. Och är det liksom bara en random NPC som faktiskt inte gör någonting så heter de ju typ bara Tourist eller typ mm. Sightseer eller något sånt där liksom. Mm. Men har du ett party med dig när du, i, i striderna eller är det... Mm. Du har fyra spelare i ditt party. Och sen så är det lite så här Lite Fire emblem att du går på rutor. Okay. Men ofta så behöver du liksom inte gå, utan du väljer ju attacker. Och så har du ju även eh, någonting som kallas för Orbaments. Och det är ju spels i det här mm. spelet. Mm. Allting liksom, det är ju det som hela världen handlar om. Att allting styrs med orbs. Okay. Och det var det jag hade lite problem med. För det är det sättet du lärde nya spells och ökar dina stats på. Att du lägger i orbs. Och jag fattar inte riktigt hur det här systemet funkar i början. För det är ju liksom, lägger du i... Olika orbs så ligger de i olika färger, mm. olika element och för att få vissa spel så behöver du lägga i x antal sådana här eh, kristaller är det typ. Har mm. jag glömt vad de heter? Zepith eller något sånt där. Och varje liksom ju dyrare de här liksom, quartz Kristallerna är, mm. eh, desto mer liksom värde ger de tillbaka i kristaller och då behöver du kanske till exempel fem vattenkristaller, två earthkristaller, två timekristaller mm. för att få en spel och det fattade inte jag för mig. Jag tycker det var dåligt förklarat. Det, är ju liksom, det fick jag ju koppla ihop själv. Varför lär jag mig nya spels när jag lägger i den här? Så bara aha, det kostar så. Och så gick jag ju in. Det finns ju en jätte, en man kan bläddra igenom och där finns ju alla spells. Av vad ja. det kostar. Så det är inte så krångligt som det ser ut. Det var jag tyckte det var dåligt förklarat ja. från början. Jag fattade inte riktigt. Det var inte förrän i slutet när man börjar få så här riktigt bra kristaller när man nästan inte behöver planera längre utan du kommer att få bra saker bara för att det är så dyrt. Ja. Men du har ju helt frihet till att välja vilka kristaller. Du kan späcka dina karaktärer lite som du vill helt enkelt. Oh. Och det tycker jag är kul. Oftast så låter jag liksom... har jag ju liksom en då som är riktigt jävla spelmörs. En som är healer. Mm. En tank. Liksom. Så det, det funkar alldeles utmärkt. Men det, det är mest spells då som alla har. Det är inte så mycket det roliga fysisk att, skada de jo, gör. Jo, det är roliga är att det mesta är faktiskt fysiskt. Jag är väldigt lite okay. spells hela första spelet. Nu kanske jag är total noob. Man kanske mm. kan använda spel som fan, men jag använder nästan inte alls. Det är inte för en typ halvvägs in i tvåan som blir bara. Fan vad hon skadar hon som jag har lagt som spel som spelkastar Hon skadar ju hur mycket som helst. Så nu har nu har jag ju det. Nu har jag en karaktär som är 55 50, 50 Han kan göra bägge två. Mm. Ska jag säga något negativt jag tycker med Stina Så tycker jag att det är alldeles för mycket. Vad är det det heter? Crowd control aktiga saker. Typ så här mm. det finns en grej som gör. Så att man blir confused och då slår man på sina egna, eller sina ja. egna lagkamrater. Vi ser en som gör en petrified och då blir man till sten och blir man träffad av någonting då så dör man direkt. Mm. Så har de deathblows. Det har en chans att one-shot den. Vilket är fruktansvärt frustrerande. Det var liksom seriöst en bossfight jag hade där hon började striden med att göra en specialattack med mig. Med deathblow på Så tre utav mina karaktärer dog från början. Och där satt jag som ett fån och bara fattade ingenting. Sen om man ska ta vidare det, om man dör i det här spelet. Alltså det här borde alla spel också ha. Det finns många saker som man kan lära sig utav det här spelet. Det är att när man dör så kan man välja retry. Så kan man få köra om den fighten. Och så går det, det här går att stänga av för övrigt. Men jag har det på för det är det bästa de har gjort någonsin. Att dör du och väljer retry så blir det fina lättare. Jaha. Så att du kan tekniskt sett dö gång på gång på gång tills fina helt enkelt inte kan skada dig längre. Det såg det är i retail på WoW. Får du buff, 5% mer damage och healing Ja för fan vad casual det har blivit nu ja. mm. Så dör du, dör du, wipar du fem gånger så får du liksom 25% mer skada och healing du, Om du kör raid finder då mm. eh, Tills du klarar det och då försvinner den Då försvinner den buffen efter att du har klarat den incounten mm. Låter väldigt Nintendo-igt mm. Ja, det är för att alla ska få loot. Det enda Även är folk att... som inte vet hur man gör. Mm. Inget utav det här är ju Nintendo dock. Nej jag jag gör ju sån här, jag tycker inte om att köra på normal. Eller på easy. Nej. Men när det är ett RPG, när det liksom bara handlar om stats och bara handlar om nedlagd tid. För du, du kan ju tekniskt sett bara grinda i 12 timmar i sträck och sen ja. bara mangla ner allting. Ja. Mm. Då har jag mycket hellre det att bara, ja oh, du dog. Ja. Vill du liksom ladda om din senaste och se om hela den jävla kattsinen Trycka oh. förbi allting och sen köra om igen? Mm. Bara, nej För tack. att inse att du kommer inte klara det så att du får gå ut och grinda mm. i två timmar och sen komma tillbaka ja. dit. det är ju rätt waste of time. Mm. Och sen var det ju någon gång jag hade någon, någon midjeboss och så kom jag på det och sen bara, fan jag glömde ju fixa mina gear och jag glömde levla upp den karaktären för han är mycket lägre. Ja. Så bara, Eh äh, Jag körde retry. Jag dog typ två gånger. Sista ja. gången så var det skadade finen inte med överhuvudtaget ja. typ. Men en sak undrar jag. Eh, är det samma karaktärer i ditt party hela tiden? Du har eh, Estelle och Joshua då, som är huvudkaraktärerna och sen så möter de ofta på nya karaktärer. Ja. Och sen så. Eh, man, man är väl liksom, man är med i en guild mm. i det här spelet och du kommer möta på andra guildmembers och andra vanliga party members också. Ja. Och de joinar dig. Och då, men du kan du ha fyra stycken som slåss, men du kan bara ha fyra stycken i ditt aktiva party. Mm. Men du kan gå tillbaka till guildhuset och byta ut dina karaktärer. Hur funkar det med levlar och sånt då? Det är så att de får ju inga levlar alls. Nej. Vilket jag tyckte var väldigt frustrerande först. Ja. För det var ju en som var jättelåg level. Ja. Men, vad jag märkte sen är att om du har en som ligger går långt efter. Ja. Så får ju han ju något så ja. sjukt med XP. För så var det ju Octopath Travel också. Det blev också frustrerad som fasen när man skulle köra de andra kapitlerna på de andra karaktärerna som man hade haft. Som inte haft med i partyt. Så var ju de massa levlar under de som man alltid hade med sig. Mm. Men var det så att de fick eh, XP? Ja, då fick XP de också så? jättemycket XP när ja. bara de var med när man mötte höglevlade fiender. För mm. då, då fick man göra så att då fick man ju... Men säg att den eh, karaktären som man skulle köra med var typ kanske 8-10 levlar under. Mm. Då fick man ta med den och så bara en låglevlad och så de andra höglevlade då. Så att de fick skydda den som var låglevlad mm. liksom. Alltså här, så är det här också. Det tog bara några minuter så var ju de typ upp i nästan samma ja. nivå som en. Så det var, det var aldrig något problem liksom. Nej. Så du kan göra. Du behöver inte få panik av att någon har liksom lägre level. Nej och när man tänker efter så. Det hade inte varit roligt om alla fick samma. Eller om man bara hade levlat upp huvudkaraktären och alla andra hade levlat samma. Det hade inte varit så kul heller. Jag föredrar nog ändå så som talespelen gör att de som ligger utanför partit Får bara reservexpen. Ja okej. Okay. Liksom ja. eller de får. Oftast så i Talespion då så får du ju XP och så får du bonus-XP. Mm. Men bara de som var med i striden får bonus-XP. Mm. Så att om du liksom spelar timme ut och timme in så kanske de halkar efter någon level. Men det är oftast aldrig något större problem. Mm. Även om du ignorerar dem hela spelet. Det känns bara mer autentiskt om man ska säga. Att de inte får någon XP om de inte är med. Det känns mer på riktigt. Hur på riktigt sådana här spel kan kännas. Mm. Men det mm. känns det är ändå mer fair kan jag tycka. Även fast det kan vara störande. Ja, men, det, det funkar vilket som. Ja. Liksom, jag har inte så mycket emot det. Jag tyckte inte om det från början eftersom man inte kan byta som man vill. Liksom, nu kanske jag vill spela någon fight med den karaktären men det funkar. Ja. Men sen undrar jag en annan grej. Mm. Eh, om du fortsätter exakt där du slutade från det första spelet. Mm. Fortsätter du på levlarna du var på med samma karaktärer och med, på samma levlar och samma mm. spel och allt sånt också då? Du kan fortsätta Estelle eh, och Joshua får ju fortsätta med sina mm. levlar. Så det, de, de, där förde jag bara över för den liksom letade upp och kollade om jag hade den sparfil från uh -huh. första spelet. Och det hade jag. Då fick jag fortsätta där. Och det är också så jävla gött för det är därför tvåan är så jävla bra. Och det är många som älskar det verkligen. Det är många, jag har läst hur många som som säger att det är det bästa RPG på 20 år. Okay. Och det är nog för att ett RPG blir ju bättre ju längre in du kommer uh -huh. i det. Uh -huh. Och tvåan är ju verkligen som att starta mitt i ett RPG. Uh -huh. Du slipper allt det här boastet. Det är liksom inga tråkiga Eh, tutorials i början. Det är liksom bara det som är nytt i det här spelet då. Det är ju såhär chain-attacks. Karaktärerna kan chain upp Det är typ det nya mm. nya grejen här. Men det var ju liksom bara en tutorial så var ju det liksom, Då fattar man hur det funkar. Mm. Men det, det, man kan ju bara säga att det är så bra om man har spelat ettan. Ja, du, jag tycker synd om den jäveln som startar upp och bara spelar två ja, Du kommer precis. inte fatta du, Då är det ju tvärtom någonting. nästan. Då blir det ju skräp på andra mm. sidan. Mm. Så att det, man kan ju säga att, ett, att det är en jävligt lång tutorial då. Ja, det kan man ju <laughs> säga. Oavsett ettan är det. Men, men ett, ettan var ju också riktigt bra, men det är ju verkligen tvåan som... Det, det skiner ju verkligen. Men om du inte har spelat ettan just med levelgrenar, För nu förde du över de som du sa med det, samma level. Mm. Men om du startar på tvåan utan att spelat ettan, vad, vad... Då får du nog en karaktär på en standard-level bara. Ja, ah, okej. Okay. Så jag det kan ju också göra att du får en lättare start på tvåan då, om du har spelat ettan och varit, leverat mycket där så... Kan du få en lättare start? Det blir tvåan lättare från första början helt enkelt. Jag tror jag hade en svårare start på det här. För jag startade på level 39. Men mm. med min andra karaktär, jag hade med min att starta på level 40. Mm -hmm. Så jag tror att om man inte startar, eller inte har en sparfil så får du nog en... Eh, level 40 40, 40 ah, karaktär. Okay. Det skulle jag gissa på. Ja. ja. då var du ganska rimligt leverad då. Ja. Mm. man säga. Mm. Men ja, jag tycker det är kul upplägg. Ja, jag gillar det också. Och det gör ju ändå liksom lite annorlunda grejer. Striderna till exempel då. Så har du ju liksom, du har den här grejen, en, en mätare som visar vems tur det är. Ja. Och på den här mätaren så poppar det upp lite bonusrutor. Mm. Till exempel 10 gånger damage eller eh, garanterat crit till exempel. Och då liksom får du ju se till så att Fina inte får de här turnbates. Du får ju sno dem. Och då har du liksom en mätare. De kallar det för combat points tror jag det Och när den combat points är ner, Då kan du trycka. När det var också för övrigt väldigt jobbigt. Jag spelar med kontroll, mm. men de här knapparna som man, man kan när som helst trycka på. Den här. Så länge du är över 100. och en röd lampa lyser så kan du liksom eh, Använda en sån specialtakt när du vill. Det är ja. bara liksom trycka på så får du den törnen. Det är ju så du snor en tärna ja. och du kan ju sno en gånger tio damage så inte fina får det, till exempel. Ja. Men de är mappade till keyboarden 1, 2, 3, 4. Och jag fattar inte vilka kontroller, liksom, vad ska jag ha, vad ska jag ha dem för, för knappar? Nej. Så varje gång jag var i en studio och visste det jag visste skulle de jag fick ta fram keyboard. <laughs> det var lite konstigt att spela med både keyboard och, och kontroll samtidigt. Ja. Men det var ju liksom bara till dem. Ja. Sen när jag visste att nu behöver jag använda den här då fick jag liksom hålla hålla över ettan då. Så var beredd på att trycka på den då. Så okay. det är ja, lite weird men det går ju säkert att mappa om det på något sätt. Mm. Och sen så står den låter jag vara osagt helt och hållet. Alltså den börjar ju supersimpelt men det blir ju till något helt sjukt. Mm. Det börjar ju liksom bara med att ställer och Joshua liksom eh, junior bracer guild members. Och de vill liksom bli riktiga guildmembers och så går de ju runt och gör uppdrag för att liksom de reser runt världen för att det liksom det är så man måste göra för att bli liksom en senior mm. guildmember och sen så blir det ju till något helt sjukt alltså. Slutet på ettan är ju något fruktansvärt spännande. Och sen så som det slutar man liksom bara, för helvete. Jag, jag spelar färdigt på torsdag kväll. På fredag morgon hade jag laddat ner och börjat spela mm. nästa del liksom. Så det var bara rätt igång. Perfekt att du hade det. Att, det inte, att du slapp vänta de här åren du på, ja. Som andra fick göra. Sen fattar jag liksom inte. Det måste jag säga som en sista grej. Jag fattar inte folk som säger att musiken i Falcon. Det är ju de som utvecklat utvecklade. De gör även is. Och i serien har säkert schysst superbra musik men jag tycker inte det här spelet har... Alltså det är några låtar som är riktigt grymma. Men eh, överlag skulle jag säga att musiken är ganska average. Mm. Faktiskt. Ingenting som jag, inget gastnivå liksom. Så som jag har hört det ska vara. Nej. Förutom den låten så vet man... så som alla RPG sa att de har en låt när man har klarat... Eh, när man har dödat alla fiender. Ja. Så kommer det en låt. Så alltså, den ja. är så jävla skön alltså. När man, när de delar ut alex Ja. Och, och. Alltså den är så grym. Den skulle jag vilja ha på riktigt. Liksom när du gjort något bra. Bara. Att, <laughs> så här, du kommer hem från jobbet. Bara. Och exempel, du, du, liksom, du har gjort... Du har gjort din, din så här, vad heter det, här, Deklaration i tid. <laughs> typ då skulle du vilja ha den låten. Bara poppa upp. det är, det är så jävla skön du Det får, kan du väl vi ha. Det väl bara ladda ner Ja, jag har lagt den som favorit på YouTube nu. Så fort så du, så du tycker att, att du har gjort något som du tycker är bra så ja. startar du den bara. Så det är, ja. Är riktigt jävla kul spel. Jag ska fortsätta spelade och sen så, så fort, jag tror det är det som, det är nog det jag kommer göra resten av året. Om jag kommer The Legend of Heroes-serien. För <laughs> det är typ fyra spel framåt i serien. Släpps nu i oktober. Och jag skulle vilja spela det. Jag vet inte fan om jag hinner igenom alla rollspelare. Jag är snart färdig med tvåan och sen kör jag igång trean och det ska vara lite kortare än tvåan. Mm. Så ja, jag, jag, vill ta, jag vill ta captain serien för jag behöver en ny. En ny... Uh, tänk för tänk jag. på att du ska knappa upp en gotilista också. Ja, det kommer bli tufft kan jag Ja, hoppas på, jag hoppas på att hinna med det. Uh, Trails of Cold Steel 3 släpps nu då. Mm. Det är också en jävligt cool grej för alla de här trilogierna i olika världsdelar på kartan. Okay. Och de pratar ju om dem, så det de pratar om nu, liksom det, liksom, uh, Erborea, som det då heter, som är liksom grandlandet. Uh, det är ju liksom där Cold, uh, Trails of Cold Steel utspelar sig. Mm -hmm. Så det är, det är så jävla coolt. Alltså det här världsbyggandet, de här levande världarna de har byggt ihop. Jag hoppas de fortsätter med det höga. Det, det är något riktigt speciellt de här spelarna, något riktigt unikt. Och jag är superglad att jag äntligen fick tummen ur och spelat det. Tio års väntan och så är ja. det bra då, det är ju kul i alla fall. Ja, men jag är så glad för Turbo Mode, fanns ju inte från början så. Nej. Yes, jag ser fram emot, jag fortsätter nog prata om det nästa gång. Mm. Det är nog det jag kommer spela nu som sagt. Mm. Yes, Jag har plockat upp No Man's Sky igen. Det kom ju en jättestor ny uppdatering här i somras på det. Ännu en gång en stor uppdatering med mycket mer djurliv. Det är mycket mer basbyggarverktyg ny content i storyn, så alltså det är kommit hur mycket som helst. Du kan till och med rida på djuren som du, vissa djur som du träffar på nu ute typ på planeterna och Ja det är hur mycket som helst och jag har liksom bara skrapat på ytan för att Ja det är ju ganska stort det här ja. eh, spelet Har du inte varit på alla planeterna? Eh, nej Det är liksom, bara storyn tar ju hur lång tid som helst att spela igenom och så fastnar man ju hela tiden på de här planeterna och jag tycker det är så fruktansvärt roligt att bara utforska alla planeter man kommer till. Springa runt och bara samla grejer, bygga baser. Man, man kan lägga flera timmar och bara, Nu här vill jag bygga en bas till exempel, så kommer man till ett nytt ställe. Då kan jag lägga flera timmar på att bara bygga en bas för man får en vision om att men, så här har det varit fräckt att bygga. Och sen så är det liksom Sen så drar man vidare till nästa planet så får den basen bara vara kvar där och så Liksom åker man vidare i storyn och så är det, känns det så här Efteråt så är det helt meningslöst men det är ändå Det är ändå så kul att bara bygga saker. Mm. Det är det jag är lite rädd för med det här spelet, precis som du säger. Efteråt så är det bara helt meningslöst. Ja. Är det någonting i det här spelet gör som känns som att det har någon mening? Nej, inte egentligen men det är, <laughs> det är ändå, det är ändå så jävla roligt. Det, ja jag vet jag ska förklara det för det det finns ingenting som lockar tillbaka mig. Liksom, det spelar ingen roll hur mycket de uppdaterar det här så finns det liksom ingenting som... Fan vad jag skulle vilja plocka upp det igen och se om det är något att ha. Nej. Jag känner på ett sätt så för att jag ser ju att det är bra men det, annars, det är ju annars en svid. så mycket för att nu... Nu är det ju där som det borde varit för, mm. vad är det, tre år sedan? Mm. Exakt nästan. Har 2016. Ja, typ september. Mm. Och augusti, september någonstans. Mm. Tre år senare säger är de där de sa att de var på release. Uh -huh. Om man tar bort den här VR-grejen som de har lagt till nu, det, det mm. var inget de pratade om. Men i övrigt är det är så jävla pinsamt dåligt av dem. De har ju lagt till en stor hubbvärld också där du träffar på andra spelare nu. Ja, uh jo, -huh. oh, alltså spelet nu, jag tvivlar inte på att det säkert är bra men uh. Så svårt att förlåta det där. Mm. Det är min absolut största besvikelse någonsin i, i spelvärlden. För jag har varit extremt taggad på det här. Ja, det var min, min näst största besvikelse någonsin. Mm. Så det jag förstår hur det Det är svårt alltså. Men, och, och nu känner jag inte att jag har den tiden eller, eller lusten heller egentligen. Men, men jag mm. är väldigt ledsen för att det inte var det de lovade från början. För mm. jag hade velat uppleva det då. Mm. Men inte nu. Men det, det finns i alla fall fruktansvärt mycket glädje i det här spelet. Alltså alla planeter är inte unika är de väl inte men de är det finns alltid någonting att upptäcka på alla planeter. Och det, det är hur mycket de är fullproppade med grejer mm. och de är liksom de är hur stora som helst. Det är så roligt när du sätter dina waypoints. Så till exempel då när du åker med rymdskeppet så kan du sätta din waypoint liksom att hit ska jag, då står det ju så här, ja det tar eh, fyra år att åka dit mm, mm. Men så kör du ju liksom din warp speed sen så kommer du ju dit jättefort. Men då är ju samma när du är nere på planeten så kan du ju ha en waypoint som du har åkt ifrån till exempel med ditt rymdskepp. Och du vet, skulle du springa dit, då tar det också så här, det, kan, det tar fyra år att springa dit. Ja. Eh, har du verkligen testat så att det faktiskt gör det? Nej, det har jag inte gjort. Men eh, det är så här, vad har du gjort på din semester egentligen? När man ser de avstånden så fattar man hur sjukt stort det här spelet är. Ja. Och hur mycket det finns att upptäcka. Och det är liksom, som sagt, jag har skrapat på ytan på all ny content. Ja, men det, alltså det var ju det enda de kanske lyckades med från början att göra ett jävligt stort spel. För ja. det, var ju lika, det är ju inte större nu, antar nej, jag, utan nej. storleken är ju samma och planeterna är lika många. så där. Men skillnaden är väl att det finns något att göra där nu. Mm. Ja, precis. Innan var det bara att alltså, åka har... runt alltså, och fru... samla material som man tröttnade på mm. rätt snabbt. Alltså, det var... alltså fruktansvärt dåliga minnen från det här spelet alltså. Mm. alltså det, så fort du nämner nummer Sky så hör jag där. No free slot in suit inventory. Mm. <laughs> de har, de har um, eh, ändrat hur mycket, um, hur mycket material som stackar i varje stack i ditt inventory nu. Jag tror det är dubbelt så mycket tror jag du kan stacka. Nej, fyra gånger så mycket. Förut kunde du stacka 250. Nu är det 1000 av varje material du kan ha i, i samma slott. Mm. Mm. Så att de har gjort fyra gånger så stort Inventory. Det ja, var, för det var väl ett stort problem. Och så kan du ju kan uppgradera. Du kan ju din, din rymd rymddräkt så att du kan bära med dig mer grejer och Bara liksom att man ser när man landar på de här rymdbaserna så ser man ett stort coolt rymdskepp. Så ser man så här, ja det kostar 10 miljoner och jag har liksom 100 000. Mm. Då blir man så här, fan nu måste jag ut och samla, då kan jag bli så här, då kan jag bli helt manisk och bara, nu måste jag bara samla pengar så jag kan köpa ett nytt coolt rymdskepp. Så lägger jag liksom fyra timmar på bara samla grejer och sälja saker och hitta grejer. Och liksom så här, sen så köper jag ett nytt coolt rymdskepp och säger ja. Nu då? <laughs> alltså precis, <laughs> ja. det, det blir lite så antiklimax när man väl kommer men Man hittar hela tiden nya sådana liksom hittepå eh, Egna gest liksom. Du, du måste kunna bygga en bas Jättestor cool bas som är din bas som du alltid kan återvända till eller? Ja, det kan man göra. Ja, så där finns ju ändå någonting du kan ja. lägga mycket tid på som Absolut. du har kvar även, det är ju inte bara att du lämnar allt Nej. bakom dig. Den, den har du alltid när du tar upp din karta så har du alltid den, så kan du alltid se vilken planet den är på. Ja. Din bas som ja. Och även, för du kan ju bygga baser på alla planeter om du vill. Så att ja, jag precis. tror att du kan se, för då kan du döpa dem till olika saker och sånt så du ja, vet vilka ja. som är vilken. Ja, det är ju lite bättre än, vad jag tänkte mest första gången liksom att, att, att du nej, det är det att vet man, vart det är liksom, att du inte ens kan Ja, hitta nej, nej det, igen. det vet man ju. Men det är bara det att när man väl går vidare i storyn så kommer man därifrån, från ja. det, den galaxen som man var i liksom Man åker vidare i nästa solsystem. Mm. Och det är du måste, för att hoppa mellan de olika solsystemerna så måste du ha sådana här warp cells och det, mm. måste, ja, det. Du, måste du göra och det blir lite en liten process. Du kan liksom inte bara hoppa in i rymdskeppet och åka tillbaka till din bas utan då måste du ha såna warp cells. Och det är, man vill helst försöka och undvika att hoppa för mycket mellan solsystemerna. Utan mm. det är väl om man, om man har något quest som man ska vidare liksom. Men är, är storing kul också eller är det mest kul att Köra på egen hand Det är mest kul att Komma vidare för att låsa upp nya saker uh -huh. Själva storyn är lite såhär man det, Man får kontakt med Med en alien Som man ska försöka hjälpa och komma därifrån Han vet inte vart han är, han vet inte hur han kommit dit Så måste man ta reda på Man måste lära sig en massa olika språk och sånt för att det finns ju typ fyra olika Alienraser som pratar olika språk uh -huh. Så måste man eh, prata med folk för att lära sig deras språk och mm. även Hitta olika reliker på olika planeter för att Ja, det är kvar från, så ja. var det ju från början med. Man vill hitta ord Ja, ja precis. Eh, och sen så I sin bas så rekryterar man eh, Typ forskare eller sådär som, som hjälper en att låsa upp massa saker för då bygger man en Typ weapon eh, Enhancer eller vad det heter så måste man ha en weapon master som, som ska vara i, i basen och liksom Ha hand om alla sådana grejer så att man gör uppdrag för honom så att man utvecklar vapnena så att man kan få nya grejer och låsa upp Blueprints och kunna Göra, få nya Saker man kan crafta och sådär Jag förstår varför du gillar det här spelet. Det låter verkligen som ett spel du skulle gilla Ja, ja. det, det Det är såhär Evigt och Oändligt med saker att samla och göra och upptäcka och jag, jag tycker det är så fruktansvärt roligt och man bara blir helt Helt fast i alla de här planeterna och eh, Ja, det, och det känns som att Nu är ju perfekta för att hoppa in i det här spelet för nu som ni säger nu är det ju Nu är det riktigt bra mm. det, Du kan även ha Dina stora så här freighter skepp Som är så här stora skepp som du kan skicka iväg på upptäcktsfärd. Liksom. För att handla med andra solsystem eller för att kriga i andra solsystem och så finns det olika då. Vissa är bra på att upptäcka, vissa är bra för att kriga med och vissa är bra för att handla med. Så då skickar du ut de här skeppen på uppdrag så tar det typ så här två timmar för dem att bli klara med det uppdraget så kommer de tillbaka med Uh, olika loot till dig mm. Och det är också så här då kan du köpa fler skepp till din flotta så du kan skicka ut mer skepp så du kan samla mer pengar och sånt där Så som sagt det finns väldigt mycket att göra uh, Och man kan lätt slå ihjäl hur många timmar som helst i det här spelet mm. Och speciellt om man är flera stycken så tror jag att det här kan vara riktigt riktigt roligt Ja man får verkligen ge, alltså man är imponerad över Deras Tålamod att de har liksom fortsatt mm. och, och verkligen utvecklat det här spelet till, till vad det är idag. Ja. För de, med tanke på hur mycket skit de fick där. Ja. Och hur, jag antar dåligt de måste ha mått. Och mm. liksom hur. Ja, ja men, för alla DLC, eller alla stora uppdateringar är ju gratis. Ja, och det har de väl varit känt sig tvungna till med tanke på ja. hur det började då. Men, men det är ju ändå imponerande att de har tagit sig hit nu. Mm. Men tyvärr har det ju tagit tre år så att de har tappat ja. många på vägen. Men Tänk om de hade haft det här spelet som finns idag för tre år sedan. Vilken mm. milstolpe i spelvärlden det hade varit. Ja. Det mm. spelet då. Alltså det hade ju verkligen varit den där sjuka spelupplevelsen som man mm. tänkte att det skulle vara. Ja. Istället för att nu vara en milstolpe bland de största besvikelserna mm. hos väldigt, mm. väldigt många. Det är ingen som kommer glömma Noman's Sky men tyvärr av fel anledningar. Mm. Och det är ju inte en bråkdel av de som var hypade då som spelar nu. Utan Nej, precis. Det är ju mest nya spelare då. För, eller? för jag laddade ju ner det här, var det förra året på Vårat sommarlans som jag laddade ner där ja, Till det. PS4 ja. Ja. För då Hade de precis uppdaterat den all... den första mm. jättestora uppdateringen Det var då man kunde spela multiplayer fast man syntes bara som ljusprickar typ va? Ja. ja, precis Och då spelade jag kanske Då blev jag också helt fast Till, på PS4 Och då spelade jag igenom, kom ganska långt till storyn och sen var det ett quest som buggade fast så att jag kunde inte klara storyn så då la jag ner det och sen så köpte jag det nu igen till PC istället. För att jag tyckte det var så jävla kul fram till att det buggade fast. Mm. Och nu har jag kommit långt förbi det uppdraget. Ja det är också en grej, man vill ju nu när det finns till PC och så, så är det ju där man vill spela det. Ja, Men då får du ju punga ut pengar för att ja. köpa skiten igen också. Det är verkligen Men lite... nu, nu hade de det på rea på Steam, så det kostade 199 kronor tror jag på Steam. Ja. Och, ja det är mycket spel för pengarna ja. om man liksom är första spelare eller om man vill återvända så är det ju ändå Sen att tar emot det. om man betalar 600 spänn för det på release Ja <laughs> Så fattar jag att det tar emot att betala 200 spänn till men Jag kan inte nog rekommendera det här spelet för, alltså för 200 spänn Det är så sjukt mycket spel för pengarna Så det är så ja, det, Jag tycker det är så jävla bra men Har de fixat något slut på det nu då? För det var nästan Inga den ordning. största grejen tycker jag mm. som jag blev mest förbannad på. Mm. För då när man kommer till, ja ursäkta spoilern nu, men har kommit till mitten av universum mm. och tryckte på, ja åk dit. Då åkte man bara tillbaka till början. Uh -huh. bara, det var inget slut. That's it liksom bara. Det är liksom den största bitch jag har sett i mitt uh -huh. liv. Alltså, nej, jag har inte. Jag har inte spelat klart storyn så jag vet inte. Jag vet inte ens om det är, är samma story längre som det var då. För det var ju det de pratade om. Liksom det var det hela spelet handlade om, att du ska ta lite i mitten av universum. Mm. Okay. Där vill man ju hitta liksom meningen med livet. Ja, det man väntar sig. Men det var typ så de pratade om, det, ja, som att det är det du kommer hitta där. Ja, ja nej det vet jag inte. det står ja, Storyn låter ju väldigt lik med det här med språken, mm. hitta blueprints och alltså utveckla. Ja. ja, det är ju precis samma. Ja. Den biten. Ja, för känslan det... i spelet är det inget fel på. Det är liksom själva känslan av att vara ensam i rymden liksom och Utforska nya grejer och liksom spännande och vad finns runt nästa hörn Det fanns där från början också mm. I en timme mm. Mm. Ja, men sen man tröttnar ju på att vara helt ensam också mm. Det är ju coolt nu att det finns ja. Andra spelare och andra liksom Att det finns andra att prata sen med Sen är och... inte Chansen ja. så stor att stöta på folk Ute på planeten Nej men den finns ändå ja, den Och finns. det sa de att den fanns då med men det gjorde den inte så Nej. det var också bara lögn Men däremot så I den här hubbvärlden så är ju där är det ju massa folk Ja, precis Men då kan du Man kan göra liksom klaner Med andra spelare och så och åka ut på uppdrag tillsammans också det eller? Det kan man säkert göra mm. Jag har inte provat eller någonting Men du kan ju När du Loggar in på spelet så kan du ju Joina randoms Ja mm. okej Le, Eller leta andra spel där folk söker folk och ja, spela med Men jag har bara spelat själv än så länge mm. För att jag vill köra Storing för det är ju lite Du kan ju inte göra allting från början. Du kan, jag, man kan ju låsa upp massa fordon och grejer som du kan ha på planeterna, bilar och sånt och det mm. har jag inte gjort än så Nej. jag vet inte exakt hur man gör det för det, det Där kan jag väl tycka det brister också lite i informationen med hur man ska gå tillväga. Jag har ju googlat jättemycket som att, För att kunna hoppa eller så här varpa sig till vissa typer av solsystem så måste man uppgradera sin hyperdrive och det fattade jag inte hur man skulle göra först så det fick jag googla mig till hur man skulle göra och lite sådär och sen då i och med att de har släppt så många uppdateringar så var ju inte det jag hittade hur jag skulle göra stämde ju inte för att det hade de ju ändrat i den senaste patchen mm -hmm. så innan jag fattade det också att jaha det är inte så här man gör längre det var så förut mm. Så det gäller att kolla datumen på den informationen man hittar för att mm. de ändrar ju, har ju ändrat spelet helt och hållet. Och sen har du ju även liksom dina sådana här mining, sådana här laservapen som du minar och du kan ha pistoler som du skjuter fiender med och sånt. Det kan du också uppgradera och köpa bättre och sätta på. Olika perks på dem så att de blir bättre och för, så du får andra typer av vapen. Även på ditt eh, rymdskepp kan du också byta vapen och köpa och greja. Och mm. det, är liksom, det finns ju hur mycket som helst att göra. Ja. Oh my god, jag hittat ett stort jävla berg med någon så här ovanlig grej. Bara, jag måste ha hela berget. Och det tog 20 minuter. Tog det. Och så bara, nu är det bara en liten, du, du vet såhär, det, det buggas lite grann och ibland är ett litet hack kvar. Ja. Stormar stod man och sköt på det bara släpp några jävla och så stod jag och sköt på det så bara, du? Bara krascha spelet. <laughs> det var sista gången jag spelade det innan det uh, uh. Ja, Jag har fantastiska minnen från det spelet. Eller som när du säger nu med fordon, det är också en jättebra grej. Fan, mm. att det skulle varit från början också. Mm. För det var ju någon gång jag sprang in i en grotta. Och så bara jag sprang och sprang och sprang och sprang. Och, sprang. och det tog ju inte slut. Mm. Till slut så var det liksom det ska jag vända om. Och springa typ en kvart tillbaka. Mm. Eller ska jag hoppas att den här grottan tar slut idag? Ja, precis. Det kände jag också ett par gånger där. Mm. Och så här, grottorna såg ju typ identisk ut. Ja. Är det fortfarande så? Alla grottor är typ likadana? Nej. Jag tycker det är väldigt, eh, väldigt bra designade planeter. Just med den, alltså, det, det kan ju vara liksom stora, men typ Grand Canyon-grejer liksom. Så stora dalar och berg och grejer och det är liksom, jag, jag har inte stött på någonting som känns likadant eller som att det är ja, ja. bara copy-paste. Utan jag tycker att det känns väldigt så random genererade världar. Jag såg att det var någon som hade gjort Rocket League i Ja, det såg jag med. I mm. spelet. Ja. Det var ju det då, de sa att de hade gjort. Utvecklarna hade ju testat att göra det. Ja. Så var det ju den här som, som testade att göra det själv ja, och lyckades. Det var ganska cool faktiskt. Ja. Mm. Alltså det var, inte, det var ju långt från Rocket League men ja, ändå det. två bilar och en boll och två mål. Så att mm. det ju... Ja det är ju en bra bit på vägen i fall. Det är ändå coolt att det går. Ja. Men någon gång skulle man ju egentligen bara tagit det här, det är bara, satt sig och spelat och bara se hur det känns. Ja. Mm. Se om det är jo men alltså man... Är, man är sugen såklart men... Men ja, du spelar... är det vet jag ju att det krävs extremt mycket tid för att mm. komma någonstans så det känns ju verkligen inte som att man kanske vill lägga på ett så gammalt spel just nu eller inte i Nej bara. det är det som är lite synd också för att för, för att låsa upp alla så här base building grejer så måste du spela ganska långt ja, för, det för det. att det ska bli roligt mm. och det, det tar ju bort lite av glädjen i att spela multiplayer också för att då måste man ju spela sin egna story först. Ja. Om man inte är på samma ställe i storyn så måste man kanske spela själv en bit för att kunna låsa upp en del mm. grejer liksom. Och när jag väntade på det här spelet för tre år sedan då, hade jag, då tänkte jag att det här, nu, har jag, nu har jag liksom hundra timmar att lägga på det här spelet för så häpad var jag liksom. mm. Men det, nu känner jag liksom, jag skulle kunna ge det tre timmar kanske. Mm. Men det kommer inte räcka för att det ska bli Nej. kul antar jag. Nej. Och då, då är det ingen idé att jag ens Köper det? Eller uppdaterar det? Nej, sen, sen kan man nog Jag tror att man hade uppskattat det Även om man inte hade kört någon story och bara springa runt Tillsammans och Vela, eller liksom mm. så Det, jo, det, men det hade nog, säkert varit kul en stund Men det är ju ändå inte och, huh. och, Men jag tror att ska man Ska man spela det här tillsammans så ska man nog börja om från början mm. och köra Alla uppdrag ihop mm. Så långt det går För då då blir det nog lite roligare. Ja. Än att, att grinda inom dig själv. Ja. Jo, men hade, jag, hade det inte varit liksom massa andra spel som är på gång och sådär så att jag. jag verkligen hade känt att jag har haft tid att sätta mig in i det här så hade jag nog kanske gett det en chans till. Mm. Men, mm. men det, så, så är det inte. Jag har redan spelat no Man's Sky liksom, Även om det är nästan till ett nytt spel så. Det är inte så spännande längre liksom. Nej, mm. när den där första grund. Vad är det för något överhuvudtaget? Det har man ju sett. Ja. Och där skiljer det sig inte. Det nej. ser ju likadant ut och du gör ju samma saker ja. i grunden. Mm. Ja, ja. ja Kul för de som upptäcker det för första gången kan jag tänka mig i alla fall. Ja. Och, att grattis. De, att de, och grattis till liksom att de äntligen har lyckats få det till ett ordentligt spel. Mm. Det, är ju, det är ju roligt och det är imponerande. Ja. Man vill ju se nästa liksom. Mm. För nu har de ju lärt sig av sina misstag mm. kan man ju tro. <laughs> Eller hoppas. Ja, jag vet det jag kan inte. Jag ju komma att, bli att riktigt coolt. Kommer väl inte ha jättemycket tid för det snart heller. Nej. Kom ett annat spel. Om några timmar. Ja. Om några timmar. Tre timmar kvar. Ja. Till WoW, Classic. <laughs> det ska vi inte prata om överhuvudtaget då. Nej. <laughs> det är bannat för dagens avsnitt. Så det lär inte bli så mycket mer prat om det här nu. Fram i höst. Om WoW? Nej, om, om ska <laughs> Faget! <laughs> Okej. Okay. Ja. Men jag följer det. Är, vi har, vi har färre. Ja. Så att vi kan hoppa till nästa som vill ta över. Ja, jag tänkte att vi skulle, att du ska fortsätta sådär säga. Jaha. Jag tänkte vi skulle prata lite Wolfenstein. Yes, för vi har ju faktiskt spelat eh, Wolfenstein Stein, Youngblood eh, tillsammans. Ja, för, och streamat. Eh, och streamat, eh, ja alltihop faktiskt. Det ja. är ju inte klarat spelat än dock, men eh, dit vi har kommit. Så har vi streamat och eh, för det här, nu har de ju faktiskt gett sig in i eh, co-op-träsket. Eh, ja, precis. Eh, Ulferstein Jangblad utspelar sig 20 år efter eh, New Colossus som var tvåan i huvudserien. Mm. Och det utspelar sig ju, vad jag har förstått det som, efter trean som inte har släppts än. Ja, precis. Ska det eller gör det. Eh, och i, i tid och så utspelar det sig på 80-talet i Frankrike. Och du spelar inte som BJ Blaskovic nu, som du har gjort tidigare, utan du spelar som hans tvillingdöttrar. Mm som inte var födda i tvåan men Nej. som eh, hans fru var gravida med. Eh, så nu är de 20-årsåldern Och du mm. spelar som dem. Varsin då, eftersom det är co-op. Eh, spelet går ju naturligtvis att spela single player. Men då styrs den andra systern av AI. Mm. Eh, och då kan jag tänka mig att det kan gå sådär. Men, Eller, så är 5, då? Ja, precis. Eller så kan du söka random. Ja, det, det går med. ju säkert också. Men eh, absolut roligast eh, är ju att spela två kompisar. Mm. För att spelet är uppenbart gjort för att liksom man ska samarbeta ja, hela tiden. Verkligen Det funkar säkert att spela själv med AI, men just med det här med hela mekaniken, att allting ska klaffa, känns ju som att det är gjort för att inte gå så bra alla gånger. Ja, nej. För det krävs verkligen samarbete i både striderna, rent att man ska skjuta hjälp och även att man ska hjälpa varandra om man dör och resa och så vidare. Så att det, det är mycket samarbete som krävs hela tiden. Mm, så jag kan tänka mig att det kan fucka upp en del om man kör med datorn. Det känns som det. Eh, nu spelar som sagt om som hans där. BJ Braskovic är försvunnen och eh, själva storyn går ut på att du ska hitta honom och veta varför han är borta. Ja. Så du ber dig till Frankrike då gå med i någon slags eh, gäng där. Försöker övertala dem att eh, du kan också döda sister. Eh, mm. Och får uppdrag att eh, ge dig ut och och göra det helt ja, precis. För det, det gör man. Ja, de är, de är rätt härdade de här två systrarna för det, det de är de inte så fina i kanten. Det, Nej. De skojar rätt så mycket sinsemellan om hur järnsubstans flyger till höger och vänster och det är kroppsdelar och det är ja. allt vad det är. När spelet börjar så har de liksom aldrig dödat någon. De har blivit väldigt mycket tränade hemma men de har mm. aldrig liksom gjort det på riktigt så att ganska tidigt i så får de döda sin första nazist liksom, mm. och, och det är på ett Ganska brutalt sett så att mm. uh, de är, det är inga, inga vanliga tjejer eller personer Nej. så som man kan tänka sig utan de är härdare som sagt. Uh, men spelet i sig då, alltså vi säger det samarbete är viktigt och det är det ju för att svårighetsgraden är ganska hög. Mm. Eller framförallt, fienden har väldigt mycket liv. Mm. Många, det finns väldigt många starka fiender i det här spelet och väldigt många fiender. Mm. Så det krävs att man tar sig an spelet på speciella sätt och tänker sig lite för inför varje strid. Ja. Du har olika mekaniker och du har olika skills du kan lära dig. Eh. Så till exempel som du då körde ju lite mer på smygvarianten. Ja. Lite oväntat med tanke på att du inte är den annars. Men... Ja, alltså jag hade ju de skillsen men sen smög jag inte så mycket, men... Men, men vi försökte eller, eller ja. du försökte ändå oftast, i början på ett uppdrag att man försöker lokalisera lite vart fienden är. Och då hade du en skill som gjorde dig osynlig ja. en viss tid. Så då kunde du gå och liksom snikdöda några stycken innan ja. Du blev upptäckta. För att gick man bara rakt in så fick alla på sig så blir det ja. extremt svårt. Man Precis. försöker bli av med så många som möjligt innan de upptäcker en. Mm. För det är ju likt de gamla spelen att upptäcker de dig så går ett larm och det tjuter tills du har dödat den här generalen eller den här som säkerhetsvakten. Precis. Och då kommer det bara mer och mer i stort sett. Så att du måste ju ha död på honom så larmet tystnar och sen kan du döda de som är där. Mm. Um, så, så att man kan, man kan gå olika vägar. Jag gick ju mer på den att jag uppgraderade så jag kunde bära tyngre vapen och liksom ta upp sådana här jättestora maskingar och sånt som robotar tappade. Mm. Uh, och gick med på det spåret. Så att man, man, ja, man kan... Men om man samarbetar då eller om man spelar två så kan man gå varsitt håll för att få utnyttjat så mycket som möjligt till exempel. Ja, precis. Så det fungerar ganska bra. Ja och, sen, och Båda karaktärerna har ju alla skills så att ja, Det är bara det att man får välja Några Skills innan man börjar mm. så har du vissa val du kan göra för att skapa din egna unika karaktär ja. Men alla skills finns på båda karaktärerna Ja precis Du har levelsystemet? va? Mm. Så man får skill åt och typ några ja. ja precis, precis. Så du ett träd att välja mellan liksom. mm. Och sen kan du även uppgradera vapen och din dräkt och sådär ja. Utöver det då så, så när vapen. du samlar pengar. Ja, så, så du kan du köpa olika delar till dina vapen och nya sikten och magasin och allt sånt här det, det är också bra för att då kan du uppgradera de vapnen som du faktiskt använder mest. Mm. Men jag kan ju tycka att man bör nog använda alla vapen för alla vapen är bra till olika saker för det första och sen så får du inte jättemycket skott så att oftast så behöver du byta vapen inemellan för att det tar slut på skott annars. Ja. ja, så är det verkligen. Pistolen vill man ju helst inte använda för den är riktigt rötan men mm. eh, ibland blir du tvungen för att skotten tar som sagt slut. Mm. Det hände ju ett par gånger att vi var helt utan i stort sett och det fanns mm. inget att plocka upp och vi fick liksom springa igenom mm. fältet för att klara uppdraget. Så det... Men det var också en grej som man lärde sig när man kom längre in i spelet att det gäller att verkligen utforska hela banan mm. när man eh, väl eh, stöter på fiende patruller för att eh, skotten tar slut men mm. det finns skott överallt mm. men det gäller bara att leta och, uh, så att man hittar det. Då blir det så väldigt mycket enklare. Ja, Spelet är ju väldigt linjärt, alltså det är inget open world utan det är väldigt linjärt vart du ska hela tiden, du ja. skickas till ett uppdrag men själva banan om man säger där det, eller området där du befinner dig är ju ändå mm. ganska utbrett och stort så ja. du kan röra dig ganska långt ut från själva combat zonen om man säger så och, ja. och leta efter efter saker. Så att, ja. ja, det är verkligen ett tips. Så då kan du hitta både liv och rustning och skott och granater och om mm. man bara letar lite. För det, annars, annars kommer skotten att ta slut. Ja. Det märkte vi ganska snabbt. Precis. Eh, en annan sak som gör det här samarbetsbiten lite kul är ju det här med livet då. Att eh, man har en vanlig livmätare och en armormätare. Om man dör, om, man, om jag dör då har Söder en tid på sig där han kan ressa mig. Och det kan man göra hur många gånger som helst fram och tillbaka. Eh, och då kommer jag tillbaka med typ halva livet, lite mindre kanske. Eh, om man inte hinner, om, man, om båda dör, så ingen kan resa varandra, då har man gemensamma liv. Två mm. eller tre stycken. Tre tror jag. Tre. Eh, mm. Max. Så om båda dör så förlorar man ett sånt gemensamt liv. Och förlorar man alla gemensamma liv, det är då man liksom blir game over och får program från checkpointen. Mm. Så det gör ju att om man är lite smidig och lyckas ressa varandra så kan man ju komma förbi en väldigt svår ja. boss där du har dött liksom 20 gånger men du har ändå tagit igenom utan att behöva göra om. Jag tror, att även, det var, varandra. Jag tror även det var så att om du dog och jag inte hann Och resade dig så försvann också sån försvann, ja, det sånt ja. det så, så att det gäller ju att resa i rätt tid, ja. för annars förlorar man också ett gemensamt liv. Ja, precis. Men sådana här gemensamma liv finns ju också att plocka upp lite varstans. Mm. Så det gäller också att leta efter, för de vill ju gärna ha fullt. För det är inte kul att dö, för checkpointsen är inte snälla. Nej. De är väldigt långt tillbaka. Ja. Du får göra om väldigt mycket. Ja, har, du kommit, har du kommit långt på ett uppdrag då får du ofta göra om i stort sett hela uppdraget. Ja. Så det kan bli extremt irriterande. Mm. Men det är, det är ju inte så ofta det händer som tur är. Nej. Utan oftast lyckas man ta sig igenom genom att ressa varandra och, och ha de här gemensamma liven då. Ja, precis. Så, så det, det var ett väldigt bra sätt tycker jag att köra ett co-op-spel på i, i den här stilen. Ja. För man dör ändå ganska mycket. Så hade det varit att man alltid var tvungen att börja om så hade det inte... Det här blivit extremt frustrerande. Ja, nej, det hade, då hade man inte orkat. Nej. Då, då hade man fått spela på en väldigt mycket lägre svårighetsnivå tror jag. Ja. För att det ska gå att komma igenom det. Sen kan man ge varandra små buffs också. Mm, uh, med, en, med en som har cooldown. Och den buffen, man kan välja vad den ska ge. Men den kan ju till exempel ge 50 extra i liv eller i armor. Eller buffa upp uh, damage eller olika saker. Så då hade vi den oftast på liv. Ja. Uh, så man, uh, när man har restat någon så fick man halva livet tillbaka. Och så kunde man ge en sån buff så fick man ytterligare lite. Så hade man nästan fullt liv då. Ja. Och det är ju samma som i de gamla Wolfenstein. Att uh, har du fullt i liv eh, och plockar upp, eh, eller säger att du får den buffen då för 50 liv, då får du 50 liv utöver max. Men ja. det tickar sakta neråt till maxlivet. Så att en liten stund mm. har du 50 mer liv än vad du egentligen kan ha. Mm. Och det är också rätt bra för att om det är något svårt ställe då så kan man ju buffa upp livet extra mycket. Och så en stund. En stund. Ja, precis. Ja. Ja, nej, det är, jag tycker det är väldigt väl genomtänkt själva samarbetsdelen. Mm, och alla de har, mekaniker och allt ja, de och det här med att man, ja men hur man går in och uppgraderar och sånt, det gör man ja. ju, ja, nu spelar vi ju såklart online så det gör man ju naturligtvis var för sig men är båda bara med på det så går man upp och, och grejar lite med det en liten stund och så är man klar och så kör man vidare så att det. Precis. Och även när man ska dyrka upp lås och sånt eller det är olika dörrar som är låsta med kodlås och då ska en gå till en dator och kryptera koden och den andra står vid kodlåset och knappar in koderna. Det är massa mm. sådana där moment hela tiden när man måste vara två. Mm. Och det tycker jag de har gjort väldigt bra. Ja, absolut. Så man ja, är... känner att det verkligen, att man verkligen behöver varandra. Ja, men så är det verkligen. Det hade inte gått utan den andra så att Nej. säga. Um, sen om man går till det tekniska i spelet så har det varit lite buggigt och laggigt. Ja. Dels så tycker jag att själva grafiken i stort inte är speciellt vacker. Nej. Jag tycker att ansiktsanimationer eller karaktärsdesignen är inte är speciellt snygg. Den var snyggare i det förra spelet. Tycker ja, jag i alla fall. Konstigt att de inte bara tog den grafikmotorn rätt av då. Ja, och då kör jag ändå på PC. Förra spelet spelade vi på PS4, nu är mm. det PC och jag kör med de högsta grafikinställningarna som går att ha. Så det, bor, liksom, det går inte att få snyggare, men det är ändå inte speciellt snyggt omgivningarna och vapen och allt det där är, det är jättefint. Men just, just karaktärerna tycker jag är lite awkward. Mm. Uh, och sen har det laggat en hel del. För mig har det laggat ganska mycket i att bilden liksom fryser. Att, att pistolen eller geväret fryser fast men gubben rör sig. Eller karaktären rör sig. Mm. Så om jag siktar åt sidan så är det bara armarna som åker med. Fast geväret är fortfarande rakt fram. Det händer jätteofta. Så att man typ håller på och alltså, tar kanske tre sekunder så hoppar det i händerna igen. Okay. Det hände ofta. Och sen det värsta av allt då är att det har förstört för oss. Oh, ja, en gång rejält, den andra oh. gången lyckades vi ju oh, komma, vidare. komma vidare. Men den första gången så dog du samtidigt som du blev ressad eller det blev oh. något konstigt där. Så att du var död enligt oh. spelet men du kunde ändå röra på dig. Oh. Så att du kunde inte leva igen. Nej, du kunde inte ressa mig. Nej och jag kunde inte ressa dig. Och vi hade precis klarat att dödat en hel sån skad Så vi skulle gå vidare och för att öppna dörren var båda tvungna att stå och hålla in i fyrkant mm. Och du kunde inte det för du Nej. var död, fast du var inte död Nej, jag kröp, kunde inte gå jag kröp runt och kunde skjuta tror jag, men jag kunde inte sikta med musen utan jag kunde bara liksom titta rakt fram Ja, du var så som man är när man ja. ska bli ressad för då ja, ligger man på marken och kan krypa Ja, ja så det, det var Och fina en... kunde inte skjuta på mig men jag kunde skjuta på dem, så ja. jag dödade ju massa Ja det var ju så vi klarade det, <laughs> var ett ganska svårt, svårt område men ja. Tack vare att du inte kunde bli där så kunde du dö. Men det hjälpte ju inte för vi kom Nej. inte vidare så... Insta-karma där du Insta-Karmel här Och det var på ett sånt här ställe där vi hade spelat ganska långt och det var väldigt svårt ja. Så vi fick ju stänga av och Nästa gång vi körde om då, så fick vi börja om på hela, Från hela uppdragets start Nu ja. gick det ganska bra andra gången så att det Det gick ganska fort, ja, det gick för ganska... vi klarade mycket lättare andra gången men ja. Det, var, och det var hände ytterligare en gång när jag ramlade igenom golvet i all oändlighet. Ja. Men då gick det att ta sig vidare. Ja, då kunde jag bara, för då var vi färdiga med det uppdraget. Mm. Så då skulle vi tillbaka till hubbvärlden Så då tog jag bara eh, och valde den Hubbvärlden som att vi skulle åka dit. Och då fick du upp det på en ruta Ja, då gick det jag att acceptera för mig ja. som tur var. Så då kunde vi bara åka tillbaka dit. Mm. Men det är lite sådana tekniska issues som finns där som ja. jag tycker är lite onödiga. För det, jag, det, upptäck, det upplevde jag inte alls i de tidigare spelen. Nej, eh, nej de, jag märkte ingen. Jag tyckte det var hur flöt hur bra som helst ja. det förra spelet. Eh, ja, när det är lite synd. Uh -huh. Och sen storymässigt så upplever jag i alla fall jag att det är inte alls samma tyngd på storyn och katsen och, och sånt som det var tidigare. tidigare. För det var ganska mycket liksom. Filmatiserat i de tidigare spelarna, mycket Ganska långa katsen så man är verkligen Storyn blir väldigt intressant mm. Det kan bero på att vi spelar två, att man inte är så Koncentrerad på Stories utan När det är en katsen så kanske vi sitter och pratar med varandra istället mm. eller med chatten eller sådär och då Det blir inte Ja man tänker inte så mycket på det, men det, jag upplever att det inte alls är Samma Fokus på det Nej det, det kan ju bero också på att det är För flera spelare Jag, jag kan ju tycka att det är rätt skönt faktiskt mm. att det inte är så mycket fokus på storyn för att det är inte roligt att försöka hänga med i en story när, ja, men som du säger när man sitter och pratar eller då måste man nästan sitta helt tyst emellan när det kommer någon katsin och verkligen fokusera och höra vad de säger och ja. det blir inte li riktigt lika roligt när man spelar två, utan då vill man mest bara komma vidare och kötta det känns som att det kan vara ganska klokt av dem att inte lägga så mycket fokus på storyn. Ja, jag tycker samma. För de som har fördelen med att kunna spela med en, en polare som vi har då. Då mm. är det absolut en fördel att det är så här. Ja. Men skulle jag spela det själv då med en AI, om man nu ja. skulle, då hade jag ju hellre velat ta ja. tillbaka den här story-biten. För jag gillade verkligen den i de tidigare spelen. Ja. Men här är det ju bättre att de fokuserar på gameplayet. Det var en sjukt bra story är den i det förra spelet också. Ja, jag älskar dem. Riktigt bra. Ja, den är väldigt over the top men mm. ändå, ja, men den är lätt att hänga med i liksom. Däremot så är det ju väldigt oklart med uppdragen vilka som är main storyn och vilka som är side quests. Mm. För det fick vi aldrig någon rätsida på vad som var vad. För Nej. vi försökte ju bara plöja det vi trodde var Main story-uppdragen mm. eh, I den senaste streamen vi gjorde mm. Och sen när vi var färdiga så skulle vi gå ut och kolla hur långt vi hade kommit Och då hade vi inte kommit någonstans Nej. Så då hade vi bara <laughs> kört side missions mm. Och det står egentligen inte på något bra Nej, sätt Nej alla, alla missions är bara uppradade under varandra ja. Inga kategorier, ingenting och ja. det är liksom inte vad Vissa jag har, sett. har level cap Men jag antar att det var för att det var högre level än vad vi var på Ja För de Vissa uppdrag var, stod det ju ingen level cap på, ja. eller ingen, så här, vad heter det? Ingen siffra på. Nej, precis. <här> Och då misstänkte vi ju att då är det väl de som inte står siffror på som är story-questerna. Mm. För att de bör man väl kunna göra då oavsett vilken level man är på. Mm. Men så var det ju inte. Nej, uppenbarligen inte. Nej. nej. det är lite lurigt som sagt. Men det, det är... lite bättre bara att köra alla då när det är lever som det halkar efter. Jo Med tanke på att det är så pass svårt med det Ja och man bör väl med för den sak Skulle göra det ja. men, vi, vi, vi ville ju försöka plöja igenom storyn så att vi kunde liksom se vart ja, inför att vi skulle prata om spelet mm. Så Men vi hann bara 30% av main storyn tror jag mm. Ja det är en bra bit kvar Ja Så vi får väl fortsätta någon annan dag här ja, men, vi, eh, vi kommer nog fortsätta Men eh, nu har vi i alla fall nämnt det för jag har haft det ett tag och... Ja. Men det, det är det också när man ska spela två så måste det ju, det går inte att spela när man vill då utan då, då ska det klaffa för båda. Så att det är ja, lite svårare att få in tiden för det spelet än andra spel så. Ja. Men vi ska försöka klämma in oss stream här fram igen, Om Vi lovar inga datum eller så men vi Nej. ska försöka få till det i alla fall. Det, är... det kommer upp på Instagram när ja. det eh, blir dags för det. Precis. Men sagt ett bra spel och själva gameplayet är fortfarande jävligt kul. Ja. Och svårt. Och svårt. <laughs> Men det är kul också att det inte är för lätt, ja, eller jag absolut. tycker det, och det, man, man, det är inte direkt så att, att man känner att det är omöjligt någon gång, Nej. utan när man dör och inser att det här, den här taktiken funkar inte, så oftast så provar man något annat sätt att ta sig an det och då går det mycket lättare. Mm. Så på ett sätt är det bra att man dör ibland för att kunna liksom Inse att det funkar inte att göra så här nu måste vi tänka om och göra på ett annat sätt. Och det är nästan roligare när det är svårt när man är två. Ja. För då kan man diskutera så här. Ja. Om man spelar man ett spel själv så kan det bara bli jobbigt. Ja. att man blir och mer frustrerad. Men här har man ju någon att, att bolla idéer ja. med hur man ska lösa det. Precis. Och man kan göra lite andra kluriga taktiker och locka till sig fiender och för vissa har ju typ eldkastare och sånt så har de tanks på ryggen till exempel. Mm. Då kan man skjuta dem för att ja. Om någon lockar bort dem en bit så kan man skjuta dem i ryggen så de exploderar och ja. Det är massa sådana Och där är det också Skönt att vara två mm. Och det är verkligen Uppmuntrar en till att samarbeta och eh, Diskutera och Hålla kommunikationen och det, ja. jag tycker det är, Det blir, det gör en helt annat Djup i hela spelet Ja, mer gameplay också Kan ja. jag tänka mig för När jag spelade tvåan så var det ju liksom, du dog vi kollade på den här jävla laddskärmen som var 7-8 sekunder lång. Mm. Sen dog du en minut senare, 7-8 sekunder till. Mm. Det var ju så frustrerande. Ja. Det är ju fördelen här att här, det är ju väldigt sällan du dör så. så att blir ja. ladd Det är ju bara när du får slut på alla de här liven. Mm. Och det har ju inte hänt så många gånger som Utan det är ju ofta att man kan ressa varandra. Mm. Så det blir ju inte alls mycket laddningstider. För Nej. de som är ändå också, de är långa även i det här spelet. Men, men de är inte så många. Så det är bra. Vi fortsätter med detta spelet så får vi se om vi pratar om det mer, men vi kommer i alla fall spela det mer. Mm. Jag har ett spel kvar. Mm. Ska, ska jag ta det eller? jag mm. har ju faktiskt spelat ett väldigt nytt spel. Det släpps ju, ja, nu ska vi väl prata att det är torsdag idag då, så släpps det i förrgår. Det heter Control, eller kontroll, vilket man Control. vill fördra. Nu bor vi i Sverige. Mm. <laughs> <laughs> det är Remedys nya spel. Det är finska, de finska utvecklarna som har gjort Quantum Break till exempel, eller Alan, Alan Wake. Wake. Jag har inte spelat något spel från dem tidigare, eftersom det är Xbox-spel. Men det här har jag sett fram emot väldigt länge. Och tycker det har sett riktigt spännande och intressant ut. Och nu har jag faktiskt fått äran att spela detta i hela två veckor innan release till och med. Så det är väl lite kul att kunna prata, med, prata om ett så färskt spel. Mm. Du spelar som en tjej som heter Jesse Faden. Som har fått i uppdrag, eller som har tagit sig uppdraget att infiltrera The Federal Bureau of Control. Det har lite olika anledningar till att hon de gör detta. Det här spelet är extremt... Det är mycket story. Mycket, det handlar mycket om storyn så att säga. Eh, den är väldigt skruvad och speciell. Och jag fick till och med till mig liksom i, i pressreleasen eh, att man ska vara väldigt sparsam när man pratar om storyn i det här spelet. Även från och med nu när man får prata om storyn. Eh, sista kapitlet får, får man liksom inte nämna helst och sådär. Ja, det finns mycket regler så att det, det, det är väldigt, jag vill inte nämna storyn speciellt mycket. För att den vill man uppleva själv. Men den är ganska invecklad. Och den kräver, enligt mig, att man gör ganska mycket side missions och tar upp väldigt mycket sådana här utlagda files och sånt och läser dem. För annars så kommer man inte fatta speciellt mycket av det här spelet. I alla fall inte om man är ungefär lika begåvad som jag är. Mm. Uh, för det är mycket som händer och det är mycket man inte förstår från början. Men om man tar sig tiden att läsa igenom textfiles och sånt som man hittar och köra lite side missions så kommer man fatta och då kommer det bli uh, grymt spännande. Så det är ett första tipset jag har. Uh, man tar över på det här på den här byrån som uh, den nya directen, Och det innebär egentligen att man springer massa ärenden för massa folk. För att hela det här komplexet, hela det här jättestora huset som kallas The Oldest House har blivit uh, infekterat av någon alien uh, grejs som kallas The Hiss. Så ditt uppdrag blir att uh, ta bort det här från världen eller från det här komplexet. Är det ett monster eller är det något? Nej, det är, det är mer en um, sak. En sak? Okay. <laughs> Nej, man vet inte vad det är. Det är, det okay. är. Men uh, människor som har fått det här i sig har blivit som, uh, lite som zombies typ. Och det hänger människor svävande i luften överallt som har blivit infekterade av det här. Så Det är bara jättekonstigt. Hela, hela huset och hela världen är helt skruvad. Så det, det, ditt uppdrag är att återställa allting till det normala. Och bli av med det här, den här infektionen då, som finns. Mm. Men det är, man måste nästan spela, det är svårt att förklara det. Och jag vill inte förklara det för mycket, för jag vill verkligen inte liksom spoila någonting. Men det är i alla fall grundprincipen i spelet. Eh, sen den här eh, tjejen som du spelar på, som då, hon har också eh, lite övernaturliga krafter. Hon kan till exempel, eh, hon har liksom energikrafter som kan dra till sig föremål och sen kasta iväg dem. Sen låser man upp flera sådana här övernaturliga krafter ju längre spelet går. Du kommer till exempel få att du kan sväva och du kan evada och lite sådana saker. Som gör spelmekaniken väldigt mycket roligare ju längre in i spelet du kommer. Men från början har du den här att du kan, du kan till exempel dra till dig ett bord eller i stort sett vad som helst som finns. Och finns det inga saker så drar du upp en bit betong ur väggen eller golvet och kastar iväg. Betyder gravity gun i half-life. Typ. Ja, precis lite så. Fast gör det med händerna bara. Mm. Sen har du även en pistol. Eh, som du, som du skjuter med då, som, som ett vanligt. För det är ett tredje här. Men det är också ett tredje persons metrodvania. Väldigt mycket. För du rör dig i det här stora huset som har massa våningar. Men du återbesöker platser hela tiden. Så du har liksom en karta som visar vart du har varit och vart du ska. Som ett klassiskt metroidvania och du Ska hela tiden återbesöka platser och ta dig till nya vägar som inte var upplåsta innan som du får tillgång till ju längre spelet går. Och båda de här genrerna är jag väl väldigt stort fan av. Mm. Så att det passar mig väldigt bra. Eh, men även det här spelet lider ganska mycket eh, än så länge av tekniska Flås uh, Nu har jag ett vanligt PS4, inget Pro. Men det är, alltså, frameraten sjunker till typ 3 ibland. Mm. När det är mycket Om man kastar, för du kan inte kasta saker som sprängs mm. och du kastar en energi mm. grej, elgrej eller någonting. Så sprängs det vid den skärmen och det är mycket, väldigt mycket fiender oftast. Samtidigt som skjuter och allting. Och alltså, då är det typ att det fryser i stort sett. Mm. I några sekunder. Det ska ju inte krävas att man har ett PS4 Pro. Nej. Jag tror inte det hjälper när det går så långt ner på ett vanligt PS4. För jag tror inte jag, det hjälper jättemycket oh. Jag läste någon som skrev någon annan recension om spelet. Och Då hade de skrivit att de hade upplevt det i slutet på spelet. När det var extremt stora fiender, liksom, grupper och sådär. Och de hade kastat granater och sånt. Då hade de fått frame drops. Och de hade spelat på PS4 Pro. Men de nämnde bara slutet av spelet. Jag har upplevt det från start till nu. Mm. Så att eh, Det är tråkigt att det ska behöva vara så. Ja och det är ganska ofta tyvärr som det, som det droppar. Inte att det fryser ofta men man märker tydligt att det droppar rejält i frames. Ganska ofta. Och det är väldigt störande. Men sen har du även här då likt Wolfenstein, du har ett skillträd, du kan uppgradera dig själv, du kan uppgradera vapnet du har. Så även där finns liksom ett djup och en, mycket att gå igenom. Spelet i sig, alltså jag tycker det är skitkul. Fighting-systemet, det här med att du kan växla mellan att skjuta och använda den här krafterna är svinroligt. Framförallt när du låser upp lite mer då längre fram i spelet. Så du kan liksom evada bort och du kan sväva och hoppa bättre och sådär. Det blir jävligt kul strider. Och det är väldigt utmanande strider för det kommer ganska stora fiendegrupper. Och även här är de ganska, tål väldigt mycket, vissa av dem och de måste tas ner på olika sätt. Vissa måste du först kanske kasta någonting på för att de ska bli av med en sköld för att sen skjuta dem eller tvärtom och så här. Så det krävs lite tanke. Och det är ingen sån här klassisk- cover-based shooter. Så du kan ju inte gömma dig bakom en låda och titta fram och skjuta utan du kan stå bakom en låda men ska du skjuta måste du gå bort från lådan. Mm. Mm. Så det är inte där man är van vid att man kan stå och Nej, inte Uncharted alls. Mm. <clears throat> utan det är väldigt mycket mer att du måste Döda alla fort, annars dödar de mm. dig. Mm. Men, men till skillnad från Wolfenstein, om vi ska dra, så är checkpointsarna ganska snälla här. Mm. De är de är jag, väldigt nära där du om, dör. Jag tydligen. tycker att det ska vara så i, i spelet Jag tycker inte att... Man, det, det, man, man vinner ingenting på att behöva göra om långa sjok av banor. Jag menar, har man klarat någonting så har man klarat någonting. Då tycker mm. jag inte att man ska behöva göra om Saker. Sen, sen kan vissa saker hänga ihop och jag köper det liksom att, men du ska inte behöva göra om en hel bana, där Nej. du har liksom klarat 90 av banan och så dör du på sista bossen eller vad det kan mm. vara. Du ska du inte behöva göra om hela banan när du har liksom rensat allting. Nej. Jo, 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 så ska det vara. Dör du i Death Mountain så ska du tillbaka och kolla om Zelda, om Zelda fortfarande ligger och sover. Du <laughs> måste Aha. göra det. Ja. Nej, jag, jag kan verkligen bli trött på sånt. Så uh -huh. jag, jag vill verkligen att man ska, man ska verkligen starta där man dog. Uh -huh. alltså, ja. Har man gått in i ett rum och där är, fi, där är massa fiender uh -huh. Då ska man ju starta när man går in i rummet uh -huh. Man kan ju inte starta mitt i fighten naturligtvis uh -huh. men det ska inte vara längre tillbaka än så. Nej. Och det är det inte oftast heller. Men man blir extra förbannad när det finns naturliga checkpoints som hade kunnat funka som de inte använder. Nej. För så upplevde jag att det var i Wolfenstein. Mm. Att det fanns liksom tydliga, nästan som rum. Ja visst. Men varje gång du går in i ett ja. nytt rum eller en ny dörr eller vad som helst då borde det vara en checkpoint eller nya ytor på, som det var vissa torg och sånt. Ja. Och när man då hade rensat det, då borde det bli en checkpoint. Ja, verkligen. Men, ja. Men det märks att de vill ju att det ska vara så. Ja. Det mm. ska vara tufft liksom. Ja. Det är lite tråkigt sätt att göra det tufft på dock. Ja. Det håller jag med om. Sen finns det även, du, jag pratade nu att du rensar den här, the hiss. Mm. Och det finns vissa ställen då, där du, där det är så här riktiga checkpoints, savas och allting. Där rensar du undan ett helt område. Och mellan de här platserna kan du sedan teleportera dig. Aha, så okay. att du inte behöver springa mm. överallt och åka hissar och sånt. Du kan teleportera dig till de viktigaste platserna i spelet så att säga. Eftersom du hela tiden rör dig fram och tillbaka. Men däremot så om du, går, om du har rensat ett helt rum och så springer vidare och sen ska du tillbaka. Så nästa gång du är inne i det här rummet igen då har alla fiender spånats igen. Mm. Så då måste du döda dem en gång till. Så det är ju något man får tänka på där om man ska verkligen springa tillbaka eller om man mm. ska ta teleporten då för att slippa eh, ta, ta, det, ta det an en sån här fin grupp till då. Men eh, ett eh, riktigt, riktigt bra spel. Förutom det här med frame drops och sånt så eh, både storymässigt och gameplaymässigt så älskar jag det här spelet. Svinkul verkligen. Mm. Kul. Att, ja, väldigt roligt. Så att, det är ju som sagt sprillans nytt. Har ni inte köpt det än så är det en stor rekommendation. Är du färdig med mm. det? Inte riktigt. Men det jag har kvar för att inte nämna. Nej, mm. hoppas att du inte fryser sönder de sista kapitlen. Ja, precis. Jag är, är lite för, jag är lite orolig för det, hur det ska gå med framesen där, men... är det får nog lösa sig. Det ska nämnas också att Wolfenstein är ju bara halvprisspel Ja, inte. det. nämnde vi aldrig nej. förut. Nej, men Så det är det kostar... ett halvprisspel fast det är ett helt spel. Ja, precis. Det har blivit vanligare och vanligare nu för tiden med de där typerna av spel ja Det är väldigt uppskattat. Ja, um, verkligen. Det har varit en del sådana spin-offs de senaste som släpper uh. dem för halva. Det kanske har varit svårt att sälja ett sådant spel som har så mycket beroende av co op Då ja. ska man ha två personer som ska köpa det. Mm. Ja. Så det tycker jag bara är rätt att det är halvpris. Mm. Precis. Samma sak med... Vad fan heter det nu igen då? Josef Aref's spel. Ja, uh, Wayout. Mm. Just det. Det var ju också typ Men halvpris. det var ju halvpris plus att man behövde bara köpa ett spel. Mm. Mm. Ja, det var är ju väldigt det, generöst. Det skulle det, är... ja. ja. det gjorde ju likadant med sitt ja. spin off spel här som de släppte. Och att det också var Far halvpris. Cry. Och Far Cry också. Ja, New precis. Dawn. Mm. Ja. Ja. Ja, det är många som kör den. Det är ja. väldigt bra. Ja. Ja. Det är ju som sagt ändå många timmars nöje. Ja, ja. ja det var det. Mm. Vill ni veta mer så spela spelet. Mm. Jag flikar in med en liten grej innan vi går vidare till zero. Det har jag längtat efter så fan. Du sa ju det sista avsnittet innan vi gick på vår semester sa jag att jag är så jävla trött på TTs 99. Men kan ju inte släppa det. Jag måste få vinna en fucking gång. Och jag hade spelat här tills jag dog. Jag hade aldrig gett upp. Jag kände det på mig. Jag hatar det. Jag hade aldrig gett upp. Men typ dagen efter den 25 juni klockan 23.30 så hände det äntligen. Alltså, det var en så jävla weird match. Alltså Jag vet inte varför. Du vet, det här ibland när man sitter och droppar block och så plötsligt hör man bara pip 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 och så bara varför varför jag typ 20 pers mig helt plötsligt från ingenstans? När jag liksom inte ens låg högt upp. Men det slutade med att jag fick ju kaos efter kaos efter kaos så det bara regna in kaos och sen så när vi var topp 10 då kände jag, fan, det är ju nog första gången jag har tagit mig i topp 10 när jag faktiskt har dödat tillräckligt många för att jag faktiskt ska ha en chans. Mm. Sen så har jag, jag vet inte hur många. Det var i alla fall när vi bara var två kvar. Alltså jag, jag visste inte att det var två kvar för jag kollar aldrig hur många det är som är kvar. För jag är så fruktansvärt fokuserad. Det går ju så jävla fort där i slutet. Men alltså det kom typ inga block till mig. Jag, jag, jag var typ två block kvar från toppen. Liksom, det blinkar som fan och jag var liksom bara panik. Liksom, fixa mina egna rad för rad liksom. Så helt plötsligt bara, helt plötsligt slutar spelet bara. Och det tar mig typ några sekunder innan jag fattar vad som händer, att jag faktiskt vann. <laughs> Till slut, alltså jag tror jag har spelat 650 omgångar. Innan jag fick vinna <laughs> en <laughs> enda jävla gång. Galet att du orkade det, Aj, det har jag aldrig gjort. Jag tror jag spelade över 40 timmar. Det är ett 40 timmar av spel som du hatar. Mm. Ja. Alltså jag älskar Tetris. Och så vill ja. du inte och så vill du inte plocka upp No Man's Sky, men du kan lägga 40 timmar på ett spel som du <laughs> hatar. Absolut. <laughs> men du sitter och är sugen på No Man's Sky, men det är väl du envisast som du inte spela. Mm. <laughs> Makes sense. Men Tetris 99 är jag att jag kan plocka upp och spela några matcher och sen bara fan vad jag hatar det här jävla spelet. Jag ska spela något annat en stund <laughs> tills jag inte bara du kommer inte bli bättre om du inte spelar det. Jag bara fine. Nej, det var det var jävla gött. Jag dödade hälften av topp 10 sen också. Jag dödade fem pers. Oh, Så det, det kändes verkligen att det var ju liksom snacka om saken. Bara flytta på er, det är en ny Tetris-master Tetris in town. <laughs> The Tetris-god is here. <laughs> Och sen raderar du skiten och... <laughs> ja, det var det jag gjorde. Alltså jag, jag la upp det. De som följer oss på Discord, liten plugg till det också, Följ oss på Discord. Länk i beskrivningen. Eh, det var där jag la upp mitt eh, illtjut, hur jävla glad jag blev. Och en kort liten eh, filmsnutt, två, typ två minuter senare där jag raderar skiten och har inte rört det sen dess. Inte spelat en omgång. Nej. Nej, det var ju det är skönt. då. Mm. Mm. Tack. Det känns jävligt bra. Så nu behöver jag aldrig mer spela till snipe 9. Och får se vart det hamnar på Goti om jag kanske har en liten sweet spot för det uh -huh. någonstans ändå. Typ massa kisten inuti mig. Men... Eh... Just nu så vill jag bara att det ska bringa i helvetet. Jag bara, så fort jag ser det jävla spelet nu så blir jag förbannad. Okej, räknas det till Goti? Ja, det är väl klart. Det är ju Tetris. Du är ett ja, nytt och... game mode. Ja, fast... fast det kan du väl säga om typ Wolfenstein också då? Det är bara nya maps. Ja. Kan du inte säga att uh, Super Mario heller någonsin För, för det finns redan ah, okay. till 8 bitars. Ja. Jag ger mig. Mm, bra. Bara fråga. Mm. För jag undrade. Det gills. Och med tanke på hur mycket spel man har spelat i år så kanske det kommer med oavsett yeah. <laughs> Jag tror jag kanske har spelat fem spel nu Ja det har varit ganska skralt hittills men jag vet ju hur hösten ser ut så att jag är mm. inte så orolig men, mm. eh... men det är remakes och ports så det är bara jag så... Nej inte för mig Nej jag inte för Alltså hela tiden Jag har i alla fall Säger tre... den som ska köpa en remake nu eller en port nu om bara några timmar Jag har ju tre spel Ja men jag har ju tre spel som jag vet som är nya som jag kommer spela i höst. Mm. Det är Doom, Borderlands och Zelda. Ja. Vi, i och för sig, Zelda har en remake men det, den är... Men den gills ja. i våra regler. Mm. Ja. Men det är det jag menar, det är remakes och ports, det är det som det här ja. året är. Men det är i alla fall tre spel som, som räknas in som man kan ha som Gotis som, som jag ser fram emot att spela. Ja. Om jag nu kommer ha tid för det, det vet man ju inte. Nej, så är det. Har man bara tiden så finns det ju hur många som helst. Mm. Då var vi klara va? Ja. ja. Det blir en del spel ändå, men jag har ju spelat som sagt säkert mycket mer än så. Men eh, ja. det här var väl eh, guldkornen, om mm. man säga, sommaren. Eh, då är det bara ett soffspel kvar. Säsongens första soffspel är f GX till GameQ. Eh, alltså det andra spelet i f serien eh, Efter f X ah, till 64. Du Det äh, finns till okay. SNES också. Ah, till 3D det tredje spelet. Stämmer. Tredje är det. Eh, sen, har det kommit, sen har det kommit till Game Advance och... Eh, Men jag tror det är okay. efter. Det finns arkadvarianter och så. Skitsamma. Det är ett spel i serien. F-Zero GX till Gamecube är <laughs> det vi har spelat i va? <laughs> <laughs> eh, ja, det var bra. Ja. Eh, men det finns faktiskt en anledning till att jag inte har koll på detta, för det är, jag har faktiskt inte spelat speciellt mycket av det här spelet genom tiderna. Däremot har det funnits med väldigt mycket för att eh, ni andra har spelat det ganska mycket och vi har haft med det på många tv-spelskvällar och sådär. Så att jag har ju spelat en del, men jag har aldrig ägt det själv. Mm. Eh, så att jag tycker väl att ni kan dra igång och prata lite om spelet i stort kanske, som har bättre koll om vad jag har. Mm, det kan vi göra. Som sagt, jag, jag vet inte hur mycket du har ägde, ja, ja, ägde du det där spelet? Ja, jag äger det fortfarande. Yes. Jag har spelat det här spelet som fan. För mig var det... Alltså, du hade ju FCU zero X. Mm. Eller du lånade det var det var en kusin. Ja, den ja så nej, jag, just... jag hade väl typ kan man ja, säga. Okej. Snod, lånade det på obestämd framtid. Ja. <laughs> ja, så jag bara spelade lite grann liksom. Jag det mycket. Men F-Zero GX var ju första liksom, F-Zero för mig då. Och mm. Det var ju utvecklat av Sega så det verkar som att Nintendo hade ju typ redan gett upp lite i hand mm. på den serien själva men Sega gör det sånt fantastiskt jävla jobb med det här spelet alltså. Mm. alltså det, för det första ser det bra ut. Alltså det är ju inte... Ja, till och med men, med dagens mått. Det, med dagens mått tycker jag det ser alldeles ut, utmärkt ut. Skulle verkligen vilja se liksom, det är 1080p, det varit nice, som fan. Ja. Men liksom okej, okay. själva bandesignen är ju ganska minimalistiskt men det är ju för att det flyter ju, det ska ju flyta på hela tiden det gör det ju faktiskt. Oh. Det flyter ju som fan och även nu idag alltså det är så jävla god fartkänsla. Mm. Alltså varje gång man trycker på den här boostknappen så, så jävla god känsla är det. Ja. Jag blev faktiskt riktigt förvånad över hur bra det kändes att köra det för jag var lite tveksam till hur bra det här skulle ha stått sig. Men eh, jag tyckte faktiskt att det kändes riktigt bra att köra. Mm. Mm. Och oftast är det då, tycker man inte att det känns helt okej okay, så det är det oftast bara att byta till en annan förare. Det finns ju jättemånga. Ja, det var väldigt stor skillnad på mm. hur kontrollen kändes beroende på vilken, vilken förare man tog. Mm. Och De har ju olika stats och sådär. Ja, här spelar ju faktiskt som sagt statsen lite roll. Ja. Det har mm. varit inne på lite nu med. Jag har haft en del kartläggningsspel det senaste att det, det är inte så stor skillnad mellan karaktärerna. Även om det står att det ska vara det så märks det inte så tydligt. Nej. Men här gör det verkligen det. Framförallt mm. i, i, i styrning. Det är väl det det märks mest. för mm. att Det är lite speciellt. Att styra det här spelet. Ja. ja, det är ju svårt att göra ett perfekt kontrollsystem när det går så förbaskat jävla fort, men de ja. gör ju det verkligen bra. Det finns ju. Du har ju din vanliga styrning då med cykelspaken såklart, och men när du behöver svänga lite skarpare så har du ju. Typ, du kan ju sladda typ du ställer ju upp i bilen. Där, svävar lite grann med L och R. Mm. Och sen har du ytterligare ett läge där du trycker in båda häpnader och då ställer du ju verkligen upp. Då gör du ju skarpa kurvor och mm. det är ju liksom när du mm. ska göra nu sväng eller något sånt där liksom. Ja, för nu, trycker du bara in L eller R då lutar ju sig hela bilen mm. lite istället eller mm. svävar den. Så att du liksom nästan straffar kan man säga mm. nästan. Ja, precis. För de som inte har haft Nintendo i unga dagar eller de som är lite yngre eller inte har spelat F-Zero då, helt enkelt. Så är det ju väldigt likt Wipeout som är Playstations motsvarighet. Mm. Alltså det är i stort sett en klon. Bara att f är lite mer Nintendo-aktigt med lite mer alltså, själ i. Lite mer karaktärer och lite roligare på det viset. Mm. Men själva skeppen är väldigt lika, du kör på samma sätt. Det är precis samma med den här lr styrningen och sådär. Så det är väldigt likt om man har spelat Wipeout så Wipeout är väl lite är... mer vapen, lite mer Mario Kart slash F-Zero. Ja, det finns nog sådana lägen, ja. mm. men du kan ju köra utan också. Men... Alltså, jag har försökte... jag spelat några wipeouts, och sen har jag spelat, jag kommer inte ihåg vad det heter nu, men det släpptes till Wii u mm. Som också skulle vara så här F-Zero-aktigt. Mm. Jag tycker verkligen inte något alltså jag spelar bara någon timme av de bägge två, men F-Zero-GX har jag ju lagt säkert 100-200 timmar i. Det skulle inte alls få någon mig. Mm. Nej. Mm. Ja, det, är, som sagt, det, har, det har lite mer skärm och skäl tycker jag F-Zero. Men eh, rent spelmekaniskt och liksom sådär så. Nu, Wipeout Omega Collection var ju gratis på Playstation Plus denna månaden. Eh, så det har jag spelat lite nu. Och jag tycker att det är jävligt kul alltså. mm. det, det är ju verkligen som ett modernt F-Zero. Det går ju lika mm. fort, det är samma typ av bilar. Är, styrningen är liksom där och det sitter och det är jävligt snyggt. Mm. Eh, så jag tycker det är faktiskt jävligt kul. Men det, du saknar lite den här nintendo -skärmen. Mm det gör det verkligen. Ja det är kanske det som gör det. Men som sagt jag har inte fastnat för någonting annat än FC och GX. Nej. Men FC GX kan jag ta lätta fram och spela genom story modet. Fan vad jag har lagt ner timmar där. Mm. Och klarar dem på very hard mode. och ju, Bland det svåraste. <laughs> det är ju mm. liksom dark souls. Ja det är svårt för det är jävligt ofta väl, jävligt smala banor. Mm. I alla fall vissa passager är extremt smala. Mm. Och nuddar du väggen så blir det ju liksom som en pongboll. Där du bara mm. studsar fram och tillbaka innan mm. du får, får rätt på bilen igen. Mm. Det, det kan bli, det gäller verkligen att Tunga rätt i munnen man kör Jag ägde ju det till Game Boy Advance Maximum velocity mm. Det var också riktigt bra för att vara ett Gameboy Advance-spel Ja, de ska vara helt okej okay. Det spelade jag som fasen back in the days jag Spelade även till SNES men det ägde jag ju inte Det spelade jag ju hos kompisar vet jag mm. och Jag har det... spelat lite det till SNES nu på SNES Mini faktiskt Ja Men det, ja. Där, kanske, det, där, kanske det är, ja Det är gammalt, gammalt. Ja, precis ja. Det är något helt annat för det blir inte alls den här För det här är ändå ett spel som vi sa lite att det håller bra mm. ja. Även grafiskt och, och just ja, kontrollmässigt att det, det, är inte, det känns inte riktigt så gammalt som det är Nej. Det kommer ju 2003 Det har ju många år på nacken men mm. det, det, det håller faktiskt riktigt bra mm. Men det gör inte riktigt ett sness ja, Men det. för sin tid det, var det nog sjukt ja, det, med Mode 7 och allt ja, det här liksom, när det var nytt Mm. Men jag har inte spelat på 64 spelat på länge men jag får för mig att det också nog håller rätt hyggligt faktiskt. Mm. Jo men det tror jag nog. Så att ja, nej men det är det kul att återvända igen. Ja. ja, sen får vi även säga att det var lite besviken för det enda du kan göra i multiplayer är ju liksom att bara köra versus. Ja. Det är liksom du kör bara och du får poäng beroende på vilken placering du kommer på. Mm. Mm. Och när vi tre spelar då så... Ja visst, vi spelar ju vi tre, men lite grann själva fc känslan försvinner ju. Nej men det handlar ju liksom, F Zero handlar ju om att vara många förare. Mm. Det är ju det som är så coolt, liksom man resa mot 29 andra. Det var ju liksom sjukt på den tiden. Mm. Att man kunde se liksom så många Svävar framför sig liksom och försöka vinna. Mm. Ja. men alltså, man kunde ju välja att köra med eh, datorer. Mm. Ja, jo visst, du fick, eh, vi fick en dator med ja. oss. Ja, och hade vi varit fyra antar att vi inte hade fått många. Nej, mm. precis. Så um, fyra max i, men det, jag antar att det är för att liksom, det hade inte klarat av fyra stycken mänskliga spelare plus 26 datagubbar samtidigt. Nej. Och hålla liksom, FPSen uppe med det. Det, men det, det är konstigt att det ska vara så stor skillnad. Att det går från att, att det inte kunde vara i alla fall 10. Att det måste dra ner till fyra mm. bara för att man mm. är split screen. Mm. Men ja, det, så är det ju tyvärr. Och det är som du säger, det är ju lite grejer med f då. Mm. Det, är det som gör det lite unikt mot deras konkurrenter då tycker jag. Att man kunde vara så jävla många, att det var coolt och att det inte går alls i multiplayer är jävligt synd. Det är synd att man inte kan köra hela Grand Prix turneringar i multiplayer. Det hade varit coolt som fan. Det kanske hjälpt lite grann också Bara de här svåra svårighetsgraderna att typ liksom boosta upp en. Man hade kunnat ha tre personer som bara försöker mörda alla datagubbar. Ja, precis. Och så kunde man ha en som försöker vinna för dem. Det är svårt alltså. FC är jävligt svårt. Ja det är svårt, mm. det, är, det är jävligt svårt och det är framförallt om du kommer till en lite ny nivå Där aldrig jag har varit, men du har ju utforskat den lite i den Det här med snaking i mm. spelet Då är det ytterligare en svårighetsgrad upp kan man ju säga mm. eh, Men till för... skillnad från snaking i Mario Kart så är det ju faktiskt snaking i det här spelet ganska så Det är ju liksom en bugg Ja, det är jo, ju inte meningen att det men ska det vara så Men det är ju ändå en grej som är Ja det är kul Det finns i spelet, alltså mm. det, är många, de, det är många som känner till det, som mm. känner till F-Zero att det, det är en grej och här är det väl lite mer att du bara ska L, R, L, R, L, R mm. samtidigt som du styr åt det hållet. Ja, du ska helst ha en tung bil. Max acceleration på den. Och så svänger man och så trycker man R. Och jag att du svänger höger så trycker du R samtidigt. Mm. Sen så vänder du tillbaka liksom så att du ska hela tiden, du ska gå som en orm mm. Även på raksträckor då? Ja. Alltså inte bara i kurvorna som i Monocard. Eller ja, du kan jag göra På raksträckorna mm. med men. Jag kan det bara... Det så hela tiden i precis, stort sett helst. Jag, jag kan bara göra det dock på de absolut allra enklaste banorna. Till typ första Mute City och ja. Typ sådana äh, raka banor. Och det gör, detta gör alltså att det går svinfort? Ja det går ju hur jävla fort som helst. Äh, och då blir det, det är... naturligtvis ännu svårare att kontrollera mm. svävaren mm. eller bilen. Men det är kul. Det låter så in i helvete också. De här rl knapparna på Gamecube det låter ju som fan mm. när man trycker ner dem. Klick klick, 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 klick. Det är ett jävla mm. härligt ljud. Man Men lär man sig bemästra det så blir man ju alltså, oslagbar mm. mot sådana som inte gör det. Så det är verkligen ja, då, då är det ju expetens. I Mario Kart är det ju en sak liksom, om man boostar. Det är ju liksom en vanlig spelmekanik. Ja. Men här är det ju verkligen... <laughs> nej, du, du fuskar att, ju liksom. Plus att i Mario Kart finns det ju faktiskt saker som kan göra att du tar dig upp i med hjälp av items mm. eller liksom sådana saker. I F-Zero finns ju ingenting. Nej. Det är bara, bara straight up racing. Så det, det enda som kan få dig att inte vinna. Om det, det är ju att du fuckar upp dig och ramlar ur banan mm. och sånt där. Jag har ju en kontroll här, jag kan visa hur det låter. Jag vet, inte, jag vet inte om det gjorde sin rättvisa i, i mikrofonen, men visst. Såhär låter en hederspelare i F-Zero. Jävligt grym jag, övergång till F-Zero, man kan det så jävla fort. Ja. Tack Söder för det. Ja, varsågod. Det var så lite. <laughs> men vet du det, det, det som är tråkigt är ju att det är bra, men det är inte bra så länge. I och med att nej, det inte finns nej. så mycket med, alltså det, det finns inte så mycket mer än att köra de banorna som finns och Nej, sen är så en, är man typ färdig med det. Ja, det är ju den enda variationen du har. Ja. Byta bana. Mm. För att karaktärer, där hittar du ofta en som passar dig. Mm. Just eftersom de är så skilda så kan du liksom inte hålla på att byta mellan dem så mycket för att du kan byta tills du hittar någon som passar dig och sen kör du på den. Mm. Mm. Och då är det bara banvariationer som ändrar sig. Den, ja, och den är ju ändå, det finns ju ganska många banor ändå och de är ju för att olika men och har du inte låst upp några karaktärer innan så startar du med fyra karaktärer Ja Precis uh, Nej det är verkligen uh, där det brister för mig också uh. Längden hur, hur många banor fanns det? Hur många... Det var tre kupper. Uh, ja fyra kupper är det ju om man, uh, ja, man Tre cuper från allt. början och fyra sen Och det är ju Fyra banor på varje tror jag, ja. eller fem banor på varje? Ja, jag tror fyra Fyra eller fem banor på varje, det är 15-20 banor någonstans mm. där uh, Ja Det är typ Kul, några gånger på banan. Sen är inte alla banor svinroliga heller. Så att det, det, är inte, det är inget speciellt långlivat spel. Det är det inte. Och eftersom det inte finns den här partygrejen i det. Där du kan tweaka. Utan det är bara start till mål. Mm. Racing som gäller. Mm. Plus att det är det här också med hur bra man är. Spelar man med någon som har haft spelet eller spelat det tidigare. Så har man inte en jävla chans. Nej, om man inte gör. Tusen misstag. Ja, och det gör man oftast Nej. inte. Så att det, det är man inte på samma nivå så blir det ganska tråkigt för den sakens skull. Och eftersom man då inte kan ha med AIs heller så kommer det liksom. Du kommer sist mm. eller först. Det är det du, det, det, det. Variationen blir extremt äh, liten tyvärr mm. i mm. multiplayer. Och det är ju ändå det vi får prata om här. Sen att spelet är en, lite annorlunda när du kör det själv då. Med karaktärer och så där, så, så är det ju ändå softspelsdelen vi ska snacka om här. Mm. Mm. Jag, vet, jag vet inte hur långt Storm Mode är i det, eh... det är nio kapitlar. Jag tänker just i, i timmässigt eller hur? hur nio långt... kapitlar och varje kapitel. Alltså, du kan ju säkert klara hela storyn på typ en timme eller. Ah, okej. Okay. Så mm. det är ju inte det att det tar lång tid. Det är bara det mm. att det är svårt som fan. Ah. jag kommer att ihåg att jag läste. Jag om det var på GameFacts som någon la upp en topp tio-lista med typ 10 svåraste uppdragen i ett spel någonsin mm. och du var femteplatsen på den listan. Det var kapitel 5 Very hard. Okay. Det här. Och då det man, man har en bomb på bilen ja. och eh, typ tar det för mycket skada så typ. Nej, du inte, det är inte en bomb på det. Nej, du ska fly ut från en ställe som brinner. Så är det. Och så stängs dörrar. Så är du för långsam så kör du rätt in i mm. en stängd dörr. Och alltså, very, jag, jag kommer ihåg att jag satt här på very Hard i, i timmar. Bara man har ju tvungen att göra det perfekt. Du fick ett misstag mm. för då dog du. <laughs> så många gånger jag dog liksom på det sista och så ska man hoppa på ett litet hopp och så ut. En dörr som liksom stängs uppifrån och ner, så man ska liksom hoppa i mitten och är det perfekt. Och så många gånger jag slog i den dörren liksom. Men till slut klarade jag det och det, är, det är typ, det har nog nästan alla lagt ner så mycket tid på en minimal grej i något spel där jag liksom mm. bara, fan vad jag ska klara av det här. Förutom Tetris. Förutom Tetris nej <laughs> Möjligtvis då, ja. <laughs> Men det, det känns inte som att det är ofta som racingspel gör sig bättre i single player än multiplayer. För det nej, känns verkligen. nästan som att det här spelet... Det här är spelet... definitivt ett spel, här finns ju hur mycket som helst att lossa upp. Och du är fucking, en fucking gud är du. Om du låser upp allting, mm. liksom legit. I mm. det här spelet, för det är, vad svårt det är. Ja, men det är tyvärr också saker du låser upp i single player då, mm. att, uh... Ja, Multiplayen är ju verkligen bara the most basic och det är väldigt synd för det mm. är, Men visst, det kanske inte fanns så mycket de kunde göra men de kunde... Jag menar det är ju, nu var det ju Sega som gjorde det. Mm. Ni hade Nintendo gjort det kanske de hade lagt in något uh, litet mode eller något sånt där. Mm. Ja, det är lite synd. Det, det känns ändå som ett lite partyaktigt spel. Oha. När man ser det liksom med karaktärsdesignen mm. och att du kör med de svävarna. Alltså det är inte det där, det är inte grantrismo liksom. Nej. Utan man får ändå för sig att det ska vara lite, lite Kart fast mm. snabbare. Mm. Men det är ju inte det tyvärr, utan det är ju det väldigt basic som sagt. Ja. Men fort går det. Mm. Ja, ja, som sagt, det, jag tyckte att det var riktigt, riktigt bra mm. faktiskt. Jag tycker också det, är, det. Det det gör det minimala det kanske ja. gör, men det det gör, det gör det jävligt bra. Ja, och det var kul. Ja, och för det var. Jag har nog inte spelat det sen ja, på säkert tio år tror jag. Nej, det var länge sedan. Det var sådana spel, alltså, det kom upp på tv-skivorna och sagt, men då var mm. det liksom kanske Två, tre race. Ja. Så var det vidare på nästa spel. Liksom. Ja, vi använder väl ofta sådana här utlagsspel eller mm. semifinalspel eller något sånt där, där man körde en, en bana i stort sett bara. Ja. Och så funkar det jättebra, men det, som sagt, det, är inte, det är inte något man sätter sig och kör en, en hel kväll. Nej, Nej. du är liksom inte ska, kan du komma och spela FC och GX. Nej, hela verkligen inte. Nej. Inte nu för tiden i alla fall, Nej. när, när, när liksom konkurrensen är som den är. Nej. Det var ju något annat då såklart, mm. men menar, om man jämför då med Kart Double Dash som fanns i samma veva så mm. hade du inte en chans Nej. ur den aspekten. Nej. Så att ja. Men MoreCort Double Dash single player, är inte jättekul. Ja, där vinner ju eh, F-Zero. <laughs> jag är väldigt mycket med dash. Mm. Jo, men med time trial liksom, där kan man ju spendera. Ah. Det var ju spelaren, det de man ju hur mycket tid som på liksom. men, mm. men om man säger så, GX Story, bara där vinner du ju över dubbeldash. Jo, liksom. storymässigt absolut, men, men jag tycker ju väldigt mycket roligare att köra mm. Mario Kart än vad jag jo. tycker att köra F-Zero. Ah. Absolut. Det gör jag ju. Jag gillar ju mer att bemästra tekniken i Mario Kart mm. än att lära mig den i FCero också. Men hade jag startat upp och GX nu och spelat en stund själv så hade jag säkert suttit längre med och GX. Vi För hade försökt, försökt ta mig igenom storyn igen. Ja. Och sen när jag var färdig med storyn här jag försökte jag klara alla ja. Och det är också jävligt kul när man klarar kupper Så den karaktären man vinner med, det är ju också där lite karaktärs, lite nintendo -aktigt. Så blir man ju inte ljuvad Ja oh, just det. TV. Oh, just det. Och så får man ju, beroende på vilken svårighetsgrad, då får man ju välja olika frågor och då kan man ju lära sig lite grann. Se vad de svarar, de här karaktärerna man valt. Och det tycker jag är askul för det var ju olika svar som sagt då på beroende på vilken svårighetsgrad. Så oh, då man ju, det fanns ju typ masternivå man kunde låsa upp till slut. Det var seriöst bara typ en karaktär, du typ, kunde klara på masternivå. Och när man klarade upp masternivå fick man en så här liten animerad, typ ja, 3D-C animerad mm. film. Mm på de karaktärerna, om de gör någonting. Mm. Tänk att låsa upp det, liksom vinna mastercup med alla karaktärer. Ja, mm. fan. Ja, det är ju faktiskt lite kattsen så lite sådär. Mm. De har ändå lagt ner lite tid på det faktiskt. Det, det, var, det var en myt för, för, jag kommer att tänka vad det är nu, för när, när man spelar Goldeneye, när man klarar äh, storyn, så står ju äh, Natalia och Bond och hånglar i djungeln. Mm. Så hörde jag en myt när jag var liten om att om man klarade det på svåraste nivån, då låg de med varandra på slutet. På slutet. Och efter det spelade du Golden Eyes ja. in i hemmet. Jag, jag, jag klarar aldrig på svåraste. Så jag vet inte, det. det kanske är sant. Ja, vet inte det. Och så var en kanske. god myt. Ja. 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 Vad finns det att säga mer? Mm. Nej, det finns väl inte så jättemycket. Alltså, som, som, vi, som vi är inne på hela tiden, att spelet är ganska fattigt mm. i multiplayer. Så det går inte liksom att, att dra ur så mycket information mer om nej. det här. Nej. För det finns inte mer att göra. Utan vi får lägga ge det ett betyg helt enkelt. Mm. Ja. Jag tror att jag kan börja även om jag inte riktigt har bestämt mig men, äh, <laughs> är bra Börja du då så vi inte har bestämt mig. Men jag börjar ändå. Äh, och äh, jag vill nog bara... Slänga ut mig en femma på det här spelet. Okej. Okay. För mm. det, det är godkänt men det är verkligen inte mer för mig. Mm. Och alltså jag, jag kan spela det en absolut max en timme. Innan det känns eh, inte så roligt längre. Och då får du bara godkänt tyvärr. Mm. Ja. Jag ska vara ännu hårdare, jag ger det en fyra. Oj! Ajajajajajaj. Aj, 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 aj. what, eh. what the fuck? Fyra, sa Ja men det är... Det är alldeles för lite, alldeles för lite. Och jag tycker banorna känns också så här. Det, det är alldeles för mycket bara typ rakt fram. Det är liksom, det var, det var de sista banorna som vi körde som var lite utmaning och lite kurvor och lite. Annars var det, de flesta andra banorna var i stort sett bara rakt fram och det. Men det är för att det ska gå fort som fan. Jo, men det, det blir inte så roligt. Tyvärr då, tycker jag. Vi kanske får ta och testa ett modernt Wipeout nu. Uh -huh. För lite jämförelse. Uh -huh. Någon gång här i framtiden. För ingen av oss har ju spelat det speciellt mycket. Så att uh -huh. det kan vara lite intressant. Att men jag däremot så tycker jag att det kändes väldigt bra att köra. Det var väldigt bra kontroller och väldigt bra fartkänsla. Alltså, jag tycker att spelet är riktigt bra. Men det finns för lite. Tyvärr, alltså det är, det är som du säger Niklas, det är, det är kul en liten stund och sen så Det är inte så kul att bara rejsa rakt fram hela tiden Det, det, det ger inte så mycket, det, och det händer inte så mycket På de På de racen vi körde så var det ju liksom Det var inte direkt att det blev jämnt och man bytte platser och Så som det blir i Marocart, att Nej. det hände liksom så mycket grejer på, på, på ett race att... Ja men, helt plötsligt ligger man sist. Eller helt och sen helt plötsligt varvet efter ligger man först. Eller. Mm. Det var bara rakt fram, och man såg inte de andra speciellt många gånger och sen så var det mål. Mm. Jag, jag tycker ändå du ska tänka efter för det är ju en helt annan spänning i det här spelet för... Det, det får vi ju ändå nämna lite, lite grann. Jag tänkte på det nu att vi inte hade tagit upp det. boost i det här spelet. Mm. Du kör ju ett varv först där du inte har någon boost. Mm. och den boostmätaren du har, det är även din livmätare. Ja, just det. Så varje gång du boostar så tickar den ju ner en bit. Mm. Och går den i botten då och du kör in någonting, då sprängs du. Mm. Och så den, alltså den spänningen här, risk and reward-grejen när du liksom, mm. liksom jag behöver använda en boost, men jag har nästan ingenting kvar. Mm. Och sen liksom vissa av de här passagerna är ju smala som fan. Och liksom minsta mm. lilla, du touchar en vägg då så dör du. Mm. Ja. Det är ju så jädra adrenalinpumpande så det finns ju inte. Det är ju... Men de hade kunnat lägga in hur mycket sådana mekaniker som helst, men så länge det inte finns mer att göra eller mer saker, mer banor eller roligare banor, så, så spelar det inte så stor roll för att du kommer fortfarande tröttna. Det var lite som Söder sa också att banorna var inte så värst utmanande. Visste jag, man ram, vissa banor ramlar jag ut väldigt många gånger Och då har jag liksom knappt rört det här spelet på väldigt, väldigt länge, så att jag var verkligen inte bra på det. Men däremot om man med den här linjen, jag, jag kände aldrig någon direkt spänning i det, för blir den lite röd då bara jag struntar i att boosta en stund. Och det var inte så att jag, jag sprängdes inte en enda gång när vi spelade. Jag, spelar. jag vill bara håller sig borta. Det, när man väl kör utan att boosta är det inte så svårt att hålla sig på banan. Nej. Nej. Och då är det bara att köra tills man kommer till liv och så tar man mm. liv. Och så. Jag tycker bara att det är en begränsning för att man inte kan boosta mm. så mycket som man vill. Ja, jag ja. Det bara blir tråkigt när, man får, när livmetan blir låg. Då blir jag att då får jag köra ett halvt nu utan boost. Jag, jag, tyck, inte så roligt. jag tyckte det gav någonting när jag jagade dig på någon bana som var lite svårare där på, på slutet på de senare kupperna. När det var ganska mycket svängar och ganska trånga passager. Då fick jag ändå fundera på om man skulle använda det sista lilla boosten man hade kvar för att jaga kapp men riskera att sprängas. Mm. Och då blir det lite mer spänning i, det håller jag med om. Mm. Men det är inte så pass att det drar upp något betyg. Eller, men jag, jag, alltså jag gillar systemet. Jag tycker mm. att det är... Systemet kräver ju att det är väldigt jämnt. Ja. För känner man att jag kommer inte hinna i kapp ändå Nej. antagligen, då kan man bara... Och det... jag, sen tyckte jag att det var ändå rätt så förlåtande när du väl sprängdes. För då fick du tillbaka halva livmätaren. Ja även om det ramlade ut. Om jag hade ja. noll liv i stort sett och så ramlade jag ut och kom upp då hade jag också halva. Mm. Jag fick inte starta med lite då utan då fick mm. man tillbaka massa. Jag, jag tycker inte just den här spänningen infinner sig riktigt för mig i alla fall. Men mm. det kan bero på att jag ofta kom sist och låg efter också. Så att det inte kändes som att det spelade någon roll. Men, mm. Nej. men jag tycker som sagt att det blir bara en begränsning. att man Fick ett straff att man inte kunde boosta på ett halvt varv. Mm. Och bara fick köra vanligt. och att ja. det blev ganska Ofta plockigt. så finns det ju så här tycker jag i alla fall. Att det finns pads ute på banan. så att du kan nästan hålla upp en jävla fart hela tiden, men missar du någon boostpad och får spendera din egen boost istället. Mm. Då kan det ju bli att du liksom tappar efter. Mm. Att ja, vissa du... vissa banor var det bra med sådana boosts, men det är inte på alla riktigt heller. Mm. Men ja, ja. Nej, det är, ingen, det är ingen betygshöjare för mig heller, men, mm. men det är ju bra att du kom på det, för det är ju, mm. ju klart värt att nämna att systemet är där. Mm. Ja, jag, jag, ger en, jag ger det en sexa. Jag tycker det gör, det är som det som det tappar fyra poäng på då, det är ju att det finns alldeles för lite att göra. Mm. Men i grunden så är det ju ett riktigt jävla bra spel. Mm. Ja, och det är det som är så synd. Att det, är, det, är en, alltså, det, det är hårda jobbet är ju gjort. Jag hade jättegärna sett att det ser ut i Switch. Mm. Med dagens teknik, du mm. kan göra det. Svinsnyggt hade det varit, det vet jag. Att de hade kunnat göra det ascoolt i grafiskt och, mm. och lägga till massa nya modes som de säkert hade klarat nu. Och att man kan vara 30 även i multiplayer alltså lägga till jo, allt det här som online. vi tror på nu. Online. Det hade kunnat bli ett grymt coolt ja, spel. Verkligen. Nej, för det är som sagt, det är synd för att hade de bara designat lite fler banor och lite roligare banor så hade det här varit ett grymt spel. Och lite mer game modes. Så det är tråkigt när det ska falla på Ändå så pass enkla grejer kan jag tycka mm. när, när spelet känns bra att spela mm. Ja det, det känns ju lite som att vi sitter här och frågar efter ett Mario Kart i F-Zero-skrud mm, Men typ. eh, Det blir ju lite så, mm. Mario Kart är ju kungen av mm. racing Helt klart. Enligt oss i alla fall och, och det är klart att det, det vill man ju ha, det är ju inte mm. så mycket Ingen av oss är ju jättefan av klassiska racingspel nej. den enda typen av bilspel jag tycker om, förutom Kart är typ Forza, Horizon och liksom Need for Speed kanske. Men de är ju Ja, det ändå Arcad. ganska långt ifrån Grantism ja. den biten. eller för, och vanliga Forza. Så att det får, när det blir för realistiskt så är väl ingen av oss jättefans av nej. bilar. Men sen Spel. kan jag väl ändå tycka också att lite mer än 20 banor och bara kunna vara fyra stycken kan man begära av ett racingspel också. Ja, jag håller med. Men visst, det är, det är ju den begränsningen som GameCuben hade. Den var inte mm. speciellt kraftfull. Så att Nej. Det går ju inte att göra mer än så. Jag tror de pressade GameCuben ja. ganska hårt bara med den, de liksom detaljerade fordonen. Ja. 30 stycken och så mm. 60 FPS. Mm. Det var nog Ja, för det kan man ju inte klaga på. Det är inga frame drops. Nej. Ändå, eller det flyter ju bra för att vara så gammalt mm. i den hastigheten. Mm. Så det är ju ändå imponerande. Och det är ju absolut hellre att de upprätthåller frame sen i ett sånt här spel. Ah, ja. eh, för det är ju väldigt viktigt eftersom ah. det går så fort. Och då, får de, då tar ju annat något stryk tyvärr. Så att eh, jättegärna ett eh, switch, eh, F-Zero till switch eller kommande konsol. Eh, det hade jag gärna sett. Jag undrar om det är något som kommer hända dock. Nej. Nu är det fan länge sedan alltså. Ja. Nej, man har ändå trott att... Men nu har det fortfarande inte utannonserats något så nu känns det lite dött faktiskt. Ja. Men man vet kom, aldrig. Till slut så kommer de väl tillbaka. Ja. Vilket ah, ja. var det senaste som kom? Jag tror det var något av de till Gamepad Vans. Ja. Oh, okay. Men det är till, eh, eller sånt där, det till stationär konsol så är det ju detta. Mm. Men eh, ja, 15 soffor då, det var ingen höjdare. Ah. Mitten, ja. Det är väldigt... Eh, average. <laughs> väldigt average blir det ju såklart. Och det, ja. det var första avsnittet på säsong 3. Som är till ända. Mm. Mm. Uh, himla kul att vara igång igen. Mm. Hoppas att ni är med oss allihop där ute som var med oss eh, när vi avslutade senast. Och gärna några till. Mm. Man märker att vi växer och knakar så det är svinkul. Mm. Jojna gärna våran Discord för där vill vi såklart bli fler och fler. Himla trevligt ställe. Och länk finns i beskrivningen till avsnittet och i vår Instagram-profil. Mm. Och följ oss på Instagram för det är där ni ser när vi streamar och när vi släpper nya avsnitt och allt annat vi kommer på att göra Och streamingen kommer ju fortsätta. Med både min och Söders Wolfenstein-stream och lite annat smått och gott här framöver. Ja. Så följ oss även på Twitch då såklart. Gaming-soffan där också. Mm. Med det så får vi tacka för det här avsnittet. Och på återhörande om två veckor. Ha det bra! Hej hej! Hej då! Hej då!